Jaha, kära vänner. Vi befinner oss i ett rätt så speciellt skede, kan vi lugnt säga. Vi bestämt så befinner vi oss i den punkt då man faktiskt måste bestämma sig lite grann. Vad det är som gäller för ingångsvärden till den vidare utvecklingen. Man måste klara av att kvantifiera och definiera om det finns någon som motverkar den djupa staten och den verksamhet som den djupa staten önskar bedriva. Det är nödvändigt nu, helt enkelt. Och man ska tänka på att i de geopolitiska sammanhangen händer ingenting, bara av en slump. Vi skriver den 24 i 9 2021. Och då minsann, då är det minsann dags för ett fredagsmys. Ja, som sagt, frågan är väl då kanske om Donald Trump blev president. Och det fanns ingenting förberett vid hans tillträde. Kan det vara så? Nej, det kan det inte vara. Det kan inte vara så helt enkelt. Utan det var förberett helt enkelt. Och då blir en hel del andra saker också helt givna. Ni ska ha det största av tack för att ni hakar på det här. Och jag vet att det kan vara lite besvärligt att förstå alla de här sakerna. Men det är det som krävs för att det här ska kunna fungera vidare. Det krävs att fler människor förstår sin omvärld bättre. Och det sker genom att förstå sig själv bättre. Att släppa sina känslogrundande värderingar. Och tyvärr har det inneburit att rätt många i alternativrörelsen håller fast vid föreställningar som kanske inte är så där helt alltigenom rimliga. Ni ska ha det största av tack för ert benägna bistånd. Ni ska tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska tack för att ni följer den här kanalen. Och ni ska tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ni ska ha tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Ja, som sagt, det här med den djupa staten och med Donald Trump, det är ju lite av vad det är. Det gäller att försöka förstå vad det är som sker i så motto. Det är inte alltid lätt, men anstränger man sig så går det bra. Nu börjar optiken bli glasklar ur en rad olika perspektiv. Och det handlar som vanligt om en och samma globalistfamilj i så motto. Det börjar också framgå med all önskvärd tydlighet. Och om det var så att Donald Trump tillträdde 2017 efter valet 2016 och det fanns en förberedelse, hur stor är chansen då att vad som har utspelats sedan dess inte innehåller allt vi kan se nu spela ut sig framför öppen ridå här, eller? Den chansen är väl ganska liten ändå, va? Det måste vara någon som har tänkt till. Och inte nog med det. Det måste vara någon som har beräknat. Och det är där de här kvantdatorerna kommer in i ekvationen. Och Kina har ju som sagt rätt snabba sådana nu för tiden. Amerikanska medier har släppt det där lite granna och koncentrerar sig på annat av förklarliga skäl, ska vi säga. Dagen till ära är mycket speciell när det gäller informationsflödena, vad som förmedlas. Det är dock en övertydlighet som jag tycker att ni ska ta fasta på, ni som har den här lite mer utvecklade förmågan att kvantifiera och definiera. Vad är det här för någonting egentligen vi ser framför oss? Vad grundar det sig på? Det bör man kanske tänka efter i fråga om
det kommer kanske inte så mycket överraskningar just till de strateger som har suttit i planeringen av det här, den utveckling vi nu ser framför oss. Så, men vi börjar väl lite i en annan ända som ändå är samma ända då som vanligt, och ja, vi kommer att komma tillbaka gång efter gång efter gång nu till samma sak och samma grundläggande upptäckter, och det är meningen att vi ska sprida det helt enkelt. Vi gör det här jobbet så bra man kan begära av så att säga en rätt så liten församling, eller som Fritjof Andersson sa, eller Fritjof Anderssons paradmarsch beskriver, en liten här men liten men en god då, så där. Så, och så måste det vara. Några måste gå före helt enkelt, och de måste släpa med sig ytterligare, som i sin tur måste släpa med sig ytterligare eller leda vidare ytterligare. Det är ledning till upplysning och ledning till upplysning vidare hela tiden, som ett fiskstim. Volvo anser att de har ett ansträngt läge men inga produktionsstopp ännu, och ja, vad ska man säga om det? Det kan väl bero på det ena och det andra. Och vi ska nog inte helt frånse Kinas roll i den ekvationen. Och det tror jag ni alla förstår, och ni förstår att den djupa staten har funnits i Kina. Ni förstår att Kina kommer inte åt den djupa staten i Kina med mindre än att den djupa staten i Washington är beskuren i handlingsfriheten. Det förstår ni nu. Och ni förstår varför amerikanerna börjar misstänka, eller säger att de börjar misstänka mer eller mindre, att det här är koordinerat mellan då de här fyra figurerna på den här bilden som vi har visat upp återkommande, och den som är så förtjänstfullt ritad av Johanna Jo. Och det kommer naturligtvis att bli ännu mer klart, men det är onödigt att springa åt fel håll nu helt enkelt. Och ja, vi har banker som vanligt. Bankfrågan har vi tagit upp i decennier och vad det här beror på. Och naturligtvis, nu kommer motelden, eller vad vi ska kalla det, informationsmässiga motelden. Men skillnaden nu är att de har inte haft någon förberedelsetid för det här. Den är slut. Så nu är det rena flagranta lögner som kommer ifrån Trollfarmen och ifrån de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, alltså hormedierna. Ja, det är väl lite barskt kanske det här, och man kommer alltså se till att spelet, man har sett till att spelet kommer gå precis i den riktning man önskar. Och det handlar om opinionen. Det handlar om kratta manegen opinionsbildningsmässigt, så att den efterkommande informationen hamnar i en mylla där den kan växa, där människor kan dra egna slutsatser och faktiskt få sådana här epifanes ögonblick, alltså glasklara, det här, det sitter ihop på det här viset, eureka, jag har funnit det, ja, och så vidare. Vi kommer att få uppleva otroliga saker närmsta tiden. Och möjligen så behövs det en nedstängning. Det har med kraftförsörjningen att göra. Det kommer inte gå att ta över det här kanske. Det vet inte vi. Men vi hoppas på det i alla fall, att det här går att ta över utan att man behöver stänga ner. Blir det nedstängt så ska det finnas förberett för det också i och för sig. Men ja, nu dras det på ordentligt för att människor ska förstå att det här är ju lite tokigt. Och paradexemplet, ja, det är ju faktiskt Norrland som ger bort elen. De häller ut vattnet nu ur dammarna samtidigt som höjer dieselpriset till rekordnivåer. Man får nästan lite känslan av att, ja, om man säger så, vi kanske utgör lite inspiration i de sammanhangen också. Även om det har varit planerat, så att säga, själva tillvägagångssättet passar ju väldigt rimligt med vad vi säger om det här. Det ska kosta 1000 spänn och de ska få samåka och sitta på taket som i Indien, va? Ja, och så vidare, utan att dra några liknelser övrigt då naturligtvis. Men det börjar bli lite, man häller alltså ut vattnet ur dammarna.
De höjer elpriset och de höjer dieselpriset samtidigt som de kör oljekraftverken för fullt. Det kan inte bli bättre. Det är som det är. Nu borde man ändå, nu kan man tycka att nu kan inte ens morsans katt missa vad det här är för någonting. Det är lite så, va? Och det är ju lite speciellt. Så har det aldrig varit förut. Men som sagt, det behöver bli tydligt och det kommer bli ännu mer tydligt. Och det görs en hel del förtjänstfulla insatser från USA i den meningen alltså. Det måste man också säga. Vi tycker ju speciellt att Sidney Powells senaste utspel med Volvo-lastbilarna där och en liten, ja, ska vi säga, Jean-Claude Van Damme-imitation tycker vi var lite tjusigt så där. Att man tog upp det på det viset och kopplade man det till Dominion också. Och svårigheten att koppla ihop Volvo och Dominion, den är inte precis exakt oöverskådlig. Så kan jag väl säga. Och hon kanske menar någonting i det här, vem vet. Alltså det handlar ju någonstans om signalvärden alltså. Vad är det egentligen för signal? Ja, om man inte känner till Dominion, inte känner igen Volvo, inte vet hur de kanske möjligen sitter ihop via Open Society Global och såna här grejer, ja då är det kanske lite svårare då. För att koppla George Soros till Dominion är inte så svårt då i alla fall. Och Carl Bildt, han har ändå, ja, flaxat runt som ett torrt löv i Balkan och angående de här Dominion-maskinerna. Mm. Och han sitter ju ändå i Atlantic Council där alltså. Men det spelar ingen roll och det här har naturligtvis ingen underrättelsetjänst koll på alls, någonsin och aldrig haft. Nej, nej. Ja, ja. Men hur som helst då så kan vi ju säga att när DI tvingas skriva sådana här saker som att Remdesivir hade effekt mot covid-19 enligt fas 3-studier, så kan man ju säga så här, det måste ju ändå... Ja, det måste ju suga rätt ordentligt alltså. Det kan man säga. Och det här med massförgiftningsförsöken, hur är det med det egentligen? Om det här nog var stageat då eller iscensatt redan från början. Och så kom den här pandemin som en överraskning då. Mm. Man kan säga att stacklet har ju suttit på länge. Så är det, va? Det här hade ju inte gått att göra och... Man visste att valfusket skulle äga rum och det visste man innan eftersom man förberedde det med exekutivordrarna. Och det här covidiotin, den är ju äldre än så. De här, så att säga, genomen då, eller stammarna där, de har ju funnits ett tag. Mm. Och det här var ju finansierat och det upptäckte aldrig någon någonsin alltså från USA. Nej, kanske inte, det kanske inte. Och sen var det ansvarsfrihet på det där också. Mm, det fick man lova bolagen då alltså. Mm, och det var på rekordtid också. Mm. Ja, som sagt, det är farligt att köpa för mycket skräckporr. Det blir en mycket otydlig bild av verkligheten. Med det den brytningen i glaset. Brytningsindex tror jag det heter, va? Och ja, det är väl svårt att utan att för den skulle stå och skrika att det är på det ena eller andra sättet. Det här måste man så att säga förstå själv. Man måste sätta sig in i det här och nyckeln till att förstå det här, det är ju så att säga att förstå det geopolitiska spelet. Det är ju först då man kan förstå vad det här egentligen grundar sig i för någonting. Det måste ju finnas ett rimligt syfte någonstans också i det här. Det händer ju som sagt inte bara. Och det här är, många människor är benägna att släppa det och ge sig hän liksom, att det är väldigt, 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 väldigt starkt känslopåverkat på många håll alltså i det här. Och ja, det kommer att visa sig vad det är naturligtvis. Så är det ju. Så är det ju. Och återigen, skulle verkligen alla militärer runt om på jorden gå med på det här när de faktiskt har riktiga konstitutioner i princip alla andra länder utom de här små skandinaviska penningmonarkierna? Kan det vara så? Ja, det kanske inte är fullt
trovärdigt hela vägen ut alltså. Det är det nog inte. Det har vi svårt att se riktigt så. Men det är ju bra för att exponera och använda som fordon eller verktyg då för att åstadkomma olika exponeringar i det här. Det handlar om att exponera. Det handlar om när till exempel bankerna beter sig på det ena eller andra sättet. Nu vet ju vi som har lite mer monetärmekanisk förståelse att det måste nog faktiskt ut på ett visst givet sätt i grunden. Det är ett tillväxtkrav i det här valutafinansiella systemet som en konsekvens av att betalningsmedlet utgörs av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Det är inte så mycket att diskutera om egentligen. Och sen måste man koppla det här vidare så att det blir en helhet i så motto. Det är ingen diskussion om att den här pandemin har använts för att åstadkomma olika ekonomiska effekter. Och det är inget snack om att man redan 2016 visste att det var ett valfusk i det här. Det visste berörda myndigheter redan. Donald Trump kom till dukat bord i en eller annan omfattning. Det är helt säkert. Kampen mot den djupa staten, den börjar inte med Donald Trumps presidentskap. Den hade börjat långt, långt tidigare. Och det är helt jävla säkert. Det behöver man inte vara ett dugg orolig för. Det började till exempel, ett exempel vi har, det är ju det här med Edward Snowden. Där vi kan se att det där är ju jättekonstigt. Hur gick det där till egentligen? Det är ju uppenbart så att det är NSA som har skickat ut den själva för att läcka det här. Ja, de kan ju inte gärna läcka det själva. Det ser ju inte bra ut alltså. Det kommer bli livat. Helt säkert. Så. Mm. Och redan där, när det här Swedish Kings of Cyberwar dyker upp, så borde en var ana oråd. Vi kan väl säga så här att Ingvar Åkesson, som var generaldirektör för FRA, han anade oråd direkt när han såg vad jag höll på med. Och det blev ett jävla liv på honom. Och jag skrev, artig som jag är, att jag har svårt att se att det du håller på med är vad som just åligger i en generaldirektör för ett statligt verk i tjänstebeskrivningen. Och han uppskattar inte den typen av torra skämt, helt enkelt. Men det var inte så mycket han kunde göra åt saken av någon anledning. Och vad kan det bero på då, tro? Vad kan det bero på? Ja, det får man fundera på helt enkelt. Men ja, vad ska vi säga? I de här pandemisammanhangen så, ja, det WHO har ju sagt vad de har sagt om det här remdesivir. Ursäkta. Och nu är det, ja... Enligt WHO fanns det inga bevis för att läkemedel minskar andelen dödsfall eller den tid det tar att bli frisk efter en infektion med covid-19. WHO uppgav att en panel funderade som rådgivare till organisationen hade baserat sina rekommendationer på data från 4 internationella kliniska försök där effekten av olika läkemedelsbehandlingar mot covid-19 hade jämförts. Ja, och det är ju som det är med det här, som alla andra utredningar och så att säga, informationssammanställningar. Det blir vad man ropar efter, höll jag på att säga. Man får svaren helt enkelt. Det finns utredningsdirektiv. Så är det ju. Och jag tror inte någon tvivlar längre på att det finns korrumperade läkare. Det finns korrumperade människor i rättssystemet. Det finns korruption inom all statlig verksamhet i Sverige. Mer än på andra platser. Och så vidare. Jag tror vi är klara på det här. Så långt i alla fall. Väldigt många av oss. Och någonstans måste vi också börja tänka så här att hur blir det då egentligen? Och ja, här flaggar vi i landet numera för att kronan kan bli offer för den här kinesiska kollapsen på det här Evergrande. Och är det bara så att den dök upp, den här Evergrande, eller kan den också ha varit planerad? Kanske kineserna har planlagt det här, men de kanske är så kortsiktiga och gör saker bara liksom
laissez-faire. Är det så? Eller är det inte så? Planerar de längre kanske till och med? De kanske till och med planerar jättelångt. Ja, det är en fråga man faktiskt måste ställa sig nu i det här läget. Vad är egentligen trovärdigt? Och vad vet vi egentligen? Och sen får man stapla upp de här sakerna i de kringliggande perspektiven utifrån det man tittar på. Och se hur ser paralleliteten ut då? När man korstabulerar, hur ser det ut egentligen? Och nu är vi nere på nivåer då man kan stå och titta på hur många perspektiv som helst. Och se, ja men herregud alltså. Som det här med att man släpper på vattnet i älvarna till exempel. Samtidigt som man höjer dieselpriset, elpriset. Och kör oljekraftverken för fullt. Ja. Och ja, som sagt. Det finns fantastiska exempel på internationella ledare idag som gör enormt bra ifrån sig för att göra den här optiken klar. Faktiskt. Men det återkommer vi till också. Man säger alltså i svenska medier nu att kronan kan bli ett offer för den kinesiska kollapsen. Man skulle kunna skriva det som att det är kanske meningen att kronan ska bli ett offer för den kinesiska kollapsen. Och att svenska internationella företag inom en viss eller ett visst företagskonglomerat eller en viss koncern eller med vissa familjeintressen ligger i märket nu, helt enkelt. Det kan man ju faktiskt, om man tänker efter, konstatera att så är det ju uppenbarligen. Det drabbar ju inte precis jämnt där. Nej. Ja, BlackRock, de är en av de största köparna av Evergrande-skulder då, visar sig då lite häpnadsväckande. Och det är alltså samma BlackRock som finns på Fed i New York. Och på den svenska Riksbanken som har det på med företagsobligationer. Och skulle det kunna ha någon bäring på någonting kanske i de här sammanhangen? Kan det vara en del av en planering från den ena sidan eller är det de lömska djupa staten-filurerna som är i farten igen? Ja, det beror ju på om man tittar på det här och så tänker man efter. Och hur, när måste planeringarna börjat egentligen? Ja, men om vi vet att Edward Snowden var utskickad då. Det kan vi väl konstatera då, i alla fall. Ja, om vi inte ska ta den här så att säga, officiella berättelsen till nominellt värde. Det vill säga att han var en enskild snubbe bara som gjorde som han gjorde. Och sen var det bra med det. Och sen håller Ryssland honom under armarna i tid och evighet bara för det. Mm. Ja, det kan man ju tro om man vill, faktiskt. Men i långa loppet så är det naturligtvis inte särskilt trovärdigt. Ja, det är jättespeciellt med det här utspelet som skedde med den här AUKUS. Och det var naturligtvis ägnat att skapa, som vi säger hela tiden, då, ett vidare informationsflöde, men man måste så att säga kratta manegen först så folk förstår varför det som sker sker egentligen. Då kan man då lägga olika pedagogiska vinklar på det där för att få det dit man vill helt enkelt. Och ja, den, ja vad ska vi säga, rätt så skicklig, inte rätt så, han är jätteskicklig, premiärministern i Storbritannien. Han spar inte på krutet alltså. Och ja, den brittiske premiärministern Boris Johnson har kritiserat Frankrike för sin reaktion då. De blev ju lite sura då, som fick han bära dra sig ur en stor ubåtsaffär med Paris och sa att dess galliska grannar måste komma över det här. Och ja, han talade i Washington på onsdagen då och sprang och då, ja, då blev han lite vitsig då, sådär ungefär som, ja. Min farsa då drog ofta till med det där, alltså Prönevo, Dan Lavalet till exempel, tar i dalen liksom, eller tar i röven, sådär. Och han hemfaller lite av den typen av bland, ja, svengelska eller fransk-engelska skulle vi säga då, så här. Och han påminner då
om att ja, han tror att det är bara dags för våra käraste vänner runt om i världen att förhindra grepp, få ett grepp om över allt detta. Och med Don Emoa en break, ja sådär, give me a break alltså. Och det här blir ju liksom inte så populärt. Och märkligt nog så fattar inte Boris Johnson det. Han som viger sitt liv åt att vara rolig och iskall, liksom inte visa en min när han berättar. Det kan inte han missa den alltså. Det var ju konstigt. Eller gjorde han inte det, utan det här var ju liksom egentligen för att skapa upptakten till någon form av vidare förveckling. Kan det vara så? Det kan det vara. Helt säkert faktiskt. Man får nästan vara helt hjärndö om man inte tror det. Ja, och Johnson insisterade alltså på att trevägsavtalet mellan Australien och Storbritannien inte var exklusivt och inte heller att försöka isolera någon eller vara motståndare mot Kina. AUKUS-alliansen, sa han, är tre mycket likasinnade allierade som står axel vid axel och skapar ett nytt partnerskap för delning av teknik. Och då kan man ju säga då att den här delningen av tekniken kan ju till exempel vara delning av kärnteknik som driver ubåtar, till exempel. Och det i sin tur skulle kunna användas av Australien då, som annars importerar rätt mycket energi. Mm. Och har rätt mycket uran dessutom. Det skulle ju kunna vara det. Det behöver ju inte vara, som sagt, som jag talade om tidigare, det här med att vad gör en ubåt för någonting? Jo, den bär fram massa saker och den är byggd runt, ja, de här systemen som ska då skicka iväg en massa saker. Det är ju så den är byggd åt det hållet istället. Men här är det motorn som är det viktiga. Och man snackar om räckvidder och såna här grejer. Och ja, invadera Australien då och möta då motsvarande invasionsflottor då långt bort. Därför måste man ha oändliga räckvidden. Inte är det lite stort att invadera det där, eller? Bara en sån liten detalj. Och vem är det som skulle komma på att det ska vara Kina då, eller? Okej. Ja, ja. Men det måste se ut som någonting. Det måste finnas en optik och sen måste det här ledas vidare. Man får ta det här i delar. Som sagt, det är ni ju rätt så familjära vid det här laget. Och Ryssland i en del av det här, som alla vet då. Och ja, helgens val som var då förra helgen. Det hade som enda syfte att cementera 20 års utveckling mot en allt mer totalitärt, mot ett allt mer totalitärt samhälle. Dessvärre saknar han inte folkligt stöd för sin politik. Allt för många ryssar tyckte inte om vad de såg när landet vaknade upp under 1990-talet. De föredrog att vända ansiktet mot väggen och ryggen mot världen och somna om. Världen får trösta sig med att det bara är de döda som sover för evigt, står i Svenska Dagbladet, en ledare då. Och man kan väl säga så här, sura druvor. Lång väg alltså. Och ja, det är ju vad det är nu helt enkelt. Och de får ena sekunden tvingas de skriva sånt där och nästa sekund får de tvungna att prata klartext så alla bara tappar andan hur jävla dumt de blir tvungna att skriva. Och det är stacklat så det räcker. Och när händer det här då, det här stacklandet, om man nu ska vrida åt andra hållet jämfört med den här pandemifrågan då? Vad är det här för något? Det är ju helt inkonsekvent. Joe Biden, han måste ju ändå anses vara liksom den djupa statens man då, fast det verkar ju inte som han är det eftersom han, men det verkar ju som att någon har satt stackel på honom redan från början då, vad konstigt. Det verkar ju till och med som han lyckades med konststycket att vinna på ett fusk som man faktiskt lät ske. Av den anledningen att man måste rensa ur den djupa staten, eller djupa träsket då. Träsket är inte bara, det är inte bara ankeldjupt alltså, det är mer likt Marianegraven nästan alltså. Och det måste man också komma ihåg i det här. Och när, om ni är tvungna att skriva sådana här saker som att tysk forskning, svag el, kan göra coronavirus ofarliga, då börjar man komma liksom in på en nivå som, ja, de skrattar nog inte hela tiden i alla fall så där. Även om, så att säga, de själva är, och även om det inte kan uteslutas att det är så på något vis heller alltså. Men det verkar ju ändå lite, ja, då verkar det lätt eliminerat kort sagt. Mm. På så vis. Vi skrev att det är dags för Lurium 3000, det där som man körde för 30 år sedan då, som, ja, bilen drog mindre
bränsle och svärmor blir snällare och hunden lyder och barnen blir duktiga i skolan. Sådär, det var ungefär så. USA lovar att stötta Europa i den här försörjningskrisen som håller på att dyka upp nu då, eller kristallisera ut sig eller börja torna upp sig, ska väl kanske snarare så ser det som då. Och det är ingen mindre än Jennifer Granholm då alltså, som är släkt med Maud Olofssons man. Och hon har för övrigt affärer ihop med ABB, ska vi säga så här. Och det här i sin tur gör väl någonstans att man får ju fundera lite om inte Jenny kanske är handplockad för uppgiften. Alltså någon mer djupa staten än knuten människa än henne, det är svårt att finna överhuvudtaget. Hon finns till och med på YouTube-klipp med Maud Olofsson när man håller på och tramsar om de här laddningssystemen för bussar och så vidare. Det kan man tänka på också. Det är lite bra att komma ihåg de där sakerna nu och vad som händer runt, eller har hänt runt i alla fall. Det är viktigt med vidden på perspektivet nu. Annars blir det här snäva, korta, raka, svenska som gäller. Och det är inte särskilt lyckat om man ska hålla på med analyser på det sättet, på något vidare plan i alla fall. Och det måste man göra om man ska förstå hur det geopolitiska spelet fungerar. Och då faller en del saker helt enkelt bort på sin egen orimlighet. Och man ska säga från underrättelsetjänsternas sida så har man ju trots allt till delar då varit med på det här spelet, helt säkert. Sen är det inte hela underrättelsetjänsterna som är med på det här. Lika lite som det var hela underrättelsetjänsterna som var med till exempel med det här med Russiagate och Peter Strzok och Lisa Page och ja, Comey, Brennan och så vidare. Det måste man också komma ihåg i det här, faktiskt. Och det är ju lite tråkigt att se nu hur istället för att liksom acceptera att det här kanske inte är så fullt rimligt, det här jag stått och skränat om i hur länge som helst, så väljer man istället att köra huvudet ännu hårdare ner i fåran och plöja på alltså. Och det där blir inte särskilt bra på slutet alltså. Det blir väldigt olyckligt. Men måste det ta den vägen så kommer det att ta den vägen. Det är bara så alltså. Och när Jennifer Granholm som energiminister lovar att stötta Europa i försörjningskrisen, ja, då antar jag att vi kan ju köpa naturgas till exempel för en billig penning. Som man föreslog till Tyskland då. Ja, eller? Kan det komma något sånt den vägen? Ja, vi får väl se helt enkelt. Det slutar i alla fall bara på ett sätt och det är helt uppenbart idag och det tror jag faktiskt de flesta förstår innerst inne, men som jag sagt tidigare, man vägrar liksom acceptera att fan är det så liksom. Mm. Så är det. Många vill bara för att rädda sig själv och sitt eget anseende vill de hellre ha en, ja, vad man ska säga, en depopulation eller sådär, en avbefolkning. Så. Men hade verkligen underrättelsetjänsterna gått med på det där? Och om det var förberett sedan lång tid tillbaka det här, alltihopa. Det kom som en överraskning allting, och hade ingen koll överhuvudtaget. Nej. Men nu visar det sig att de har ju haft koll länge. Och hur länge då då? Ja, men titta på exekutivorderna så... Ja, de är ju skrivna. Valfusket visste de ju om jättelänge att det skulle komma. Det upptäckte de ju redan 2016 senast. Och förmodligen tidigare än så. Mm. Men det var liksom inte moget. Det här klimatet i den här opinionsbildningsmanegen. Det gick inte då. Ännu. Tiden var inte mogen. Danmark försvarar USA och det här beteendet som man har då i samband med Australien och Frankrike. Och man skriver så här om det då. Danmark försvarar USA, förstår inte kritiken alls. Mm. Det är speciellt. Och det blir inte mindre motsägelsefullt med tiden här nu.
fram till idag. Från det här ögonblicket. Det blir det inte. Det blir tvärt emot. Det blir ännu mer motsägelsefullt. Och just den här öppna motsägelsefullheten, den måste folk se. Den bilden. Det måste bli den nya bilden. Det här kan inte vara sant. De säger ju så här i ena sekunden och nu säger de så här. Jag menar, ljuger de obehindrat bara så där, flytande? Ja, hur är det nu egentligen? Eller skulle någon ha sagt något om de ljög? Kanske de skulle. Eller kanske inte. Jaha, Karolinska institutet och ja, har ju rätt mycket studenter och så. Det har Chalmers också. Och nu skriver om ni att tusentals akademiker kan tvingas lämna med en ny lag då. Och frågan är väl då hur de här institutionerna egentligen är uppbyggda. Det är väl aldrig så att man förstod vikten av att påverka allmänhetens bildning. Det kan man väl aldrig ha tänkt på. De pratar ju alltid sanning. De håller inte på med agendastyrd journalistik. Även om de erkänner det själva att de gör det, så gör de ju inte det då. Nej. Och om de nu gör det då? Ja, är det ingen risk att de försöker påverka högskolor och sådana här grejer? Men det kan ju vara det i alla fall. Det kan ju vara det. Och det kanske är så att när Arne Trankell alltså. Ja. Han som bedrev psykologisk pedagogik. Vad låter det som egentligen? Att man håller på med. Mm. I det här systemet, vad kan det vara för någonting? Den frågan måste man nog ställa sig ordentligt. Så det här med bildningen, det är ju faktiskt någonting som riskerar att vara det ser ut att vara. Det är någonting som är byggt på vilseledning till en inte obetydlig del faktiskt. Så kan man ju tänka sig faktiskt. Jaha, och det är lite speciellt. Vi ska ut och resa snart och igen. Och ja, det här kommer ju bli en hysterisk avslutning på det här året och från och med idag kan man väl säga att det här kommer att ta en helt annan fart än vad det har varit tidigare. Och WHO säger naturligtvis på SVT då att luftföroreningar är det största miljöhotet mot människors hälsa. Och det här resonemanget går naturligtvis att leda vidare i det här då, då och hur mycket luftförorening utgör då CO2 i det här. Är det en... Vi kan ju konstatera att WHO säger att då luftföroreningar är det största miljöhotet och eftersom det hela tiden handlar om den här koldioxiden så måste ju koldioxiden vara en del i det där på något vis då. Och då undrar ju vän av ordning då lite grann, vad är det för typ av underlag som finns för att belägga den här typen av utsaga? Ja, i andra sammanhang så är det ju uppenbart att de är tvungna att ljuga rakt av nu utan någon som helst grund. Det är ju uppenbart. Och det gör de tydligen gärna. Och det innebär ju någonstans också att de har inget val längre. De är för hårt inpantade i det här. Så är det helt enkelt. Och jaha, då ger man då SVT Nyheters programchef Lotta Friberg får ett utgivarpris då. Och man kan väl säga så här, med den meritlistan så, och så att säga, grundat på vad svenska medier har ägnat sig åt under överskådlig tid bakåt. Så ja, är det någon form av provokation det här möjligen? Det kan man ju nästan misstänka. Och folk reagerar ju naturligtvis på ett sätt som, ja, propagandachef kan man ju nästan tycka då. Men ja, nu ska vi inte vara sådana här. Och det är ett bra tecken på att vederbörande är med i de här institutionaliserade sammanhangen och inte främst ägnar sig åt folkbildning för befolkningens bästa i alla fall.
Det är helt säkert, eftersom systemet som sådan bygger på att allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Och det var väl inte så att Charlotta Friberg skrek ihjäl sig om det direkt, det kan vi väl konstatera i alla fall. Det är liksom ingen som har sett det i så fall. Hon kanske har gjort det, men vi missade det helt enkelt. Jaha, och någon måste ju vara sämst då. Och ja, vi kan väl säga att i det här läget får det där priset, det är väl inget tecken på att man är sån där moralisk rese kanske. Då har man ingen större själslig spänst helt enkelt. Det är lite tunnsått på den punkten helt enkelt. Och ja, det går långt naturligtvis. CNN då, som är strategisk partner till Expressen, är tvungna att erkänna att Joe Bidens presidentskap är en katastrof alltså. Och det här är ju någonting som måste ske parallellt. De här människorna som tycker att CNN har någonting vettigt att säga och som tycker att Charlotta Friberg, vad heter hon, hon är bra då sådär. De måste ju få från hästens mun då hur det här egentligen lägger till då. Då måste man ju ta det här i väldigt små steg. Därför det handlar om att vända om dem 180 grader då, från att vara Orange Man Bad supporters till ja, att förstå att de är lite grundlurade då sådär. Och sen är de tvungna att ta sig vidare på färden själva helt enkelt i det här. Men då är de åtminstone lite mer resonabla i det. Och det är så man måste gå tillväga i det här. Jan Guillou, han uppmanar Vänsterpartiet att måste bli av med identitetsidioterna. Och då kan vi säga så här att ja, de här identitetsidioterna då, i det fallet Vänsterpartiet då, de har en universalistisk ingång på hur vi behandlar människor, det vill säga vi behandlar folk likadant. Det genomsyrar alla program och all vår handling. Vi reagerar naturligtvis som språkpolis direkt på det. Vad säger Vänsterpartiet om det här angreppet då? Alltså vi behandlar folk likadant. Är det folk? Människor som individer borde ju naturligtvis vara den rätta sättet att uttrycka saken på, men det är det tydligen inte, utan det är folk alltså igen. Och man måste upptäcka det här nu. De här skrivningarna är alltså inte tillfälligtvis tillkomna, det är de inte någon gång. Aldrig. Det gäller att läsa noga, väldigt noga, hela tiden. Och jag försöker ju utlämna saker så där hela tiden i delningar och så, och det märker ju ni. Och det går ju så bra som det någonsin kan begäras nu. Ni tar er ju framåt själva hur bra som helst. Och det är ju själva poängen. Det är alltså inte frågan om att sitta och dela ut fiskar till alla och skedmata dem med fisk. Sådär, ännu värre. Och fisk är inte sådär jättetoppen heller. Så, men bortsett från det, så det handlar ju om att lära folk att fiska då helt enkelt. Det är så det ska gå till. Och ja, det blir ju ett trevligt fiskafänge det här, vad det lider. Det är helt säkert. Jaha, och bomben då som kommer i det här sammanhanget, det är ju i koldioxidsammanhanget. Och ja, det är lite speciellt får man säga i de här tiderna. Forskare sågar grönt stål, skippa satsningen. Dagens PS då. Jaha, Sverige kan kanske framstå som duktigt i en internationell jämförelse och de inblandade företagen får massa beröm, men för klimatet vore det betydligt bättre att låta bli hela det här, säger Christian Sandström, biträdande professor vid Handelshögskolan i Jönköping, till Svenska Dagbladet, som refererar till Sandströms och ytterligare två experters debattartikel om att fossilfritt stål inte alls är särskilt miljövänligt. Debattartikeln som publiceras i senaste numret av tidskriften Ekonomisk Debatt, som ja, finns i svenskan då. Eller länken finns där. Och är alltså signerat av professor Christian Sandström, men även professor Magnus Henriksson och forskningsassistenten Carl Alm. Och ja, det är klart att akademin är ju som den är, va? Men det är inte alla som tänker gå under med båten, det är helt säkert. Jag är faktiskt i det fallet rätt så säker på att det kommer fler från just Handelshögskolan i Jönköping i det här fallet. Att det borde komma ett par tre till där ifrån. Vad det lider här nu. Och det är naturligtvis
svårt när man är finansierad som man är finansierad. Det får man ha klart för sig också. Det går inte så lätt. Nej, utan det är också som det är. Men man måste förr eller senare bestämma sig. Vilken väg ska jag gå helt enkelt? Tror jag på att det här håller ihop överhuvudtaget? Tror jag liksom på de här depopulationshistorierna? Nu kommer alla dö liksom. Och det här är liksom dödsmördarvarianten framför andra. Och så vidare. Men så kan man ju, och man måste också liksom passa sig lite grann, för att det kan ju mycket väl vara så att man i några fall har gjort olika saker för att nå vissa sådana här opinionsbildningsmässiga effekter, som kanske inte heller bara handlar om opinionsbildning och förfalskade eller förfalskad information i medier, va? Så kan det vara också. Det ska man inte heller, det vore ju mycket olyckligt om det har varit någon med fingrarna i burken på det sätt som man inte kan förvänta sig att det är, helt enkelt. Och ja, det lär ju visa sig tämligen omgående i det här fallet. När det gäller det här med vacciner och så vidare. Och det här är ju en tid då många saker kretsar kring saker som händer i Washington. Och om inte annat så kan vi ju konstatera att det senaste året så har de här grejerna med Hunter Biden, det har ju liksom inte blivit någonting i medierna av någon anledning. Ändå har man vetat om hela tiden att det här är ju liksom jätteallvarligt, och FBI har ju känt till då att det finns massor med barnpornografi på den här datorn. Eller de här hårddiskarna, noga räknat. Ja. Men gjorde ingenting. Men det kan ju finnas flera skäl till att det var så. Det behöver ju inte bara vara att FBI var slapphänta och så vidare. Det kan ju vara så också att man var tvungen att göra så för att inte haverera den vidare planläggningen ur det större perspektivet. Så man är tvungen att hålla an lite på det där. Faktiskt. Som till exempel med de här jumpatjejerna. Mm. Kan ju vara så också. Det ska man nog inte heller helt förkasta i det här läget. Men det är naturligtvis en bra optik för att hålla liv i det här på ett mer trovärdigt sätt. Det är det ju faktiskt. Och någonstans så måste man ju så att säga göra en riktig inflektionspunkt då, och den punkten är någonstans runt det här dygnet, ser det ut som faktiskt. Och det är ju lite annorlunda. Men det kommer vi tillbaka till. Man har inte gjort någonting alltså, och vi skrev att nu kommer det mer, och minsann det gjorde det. Sen tog vi upp det här med då med stålet då, som inte var så där super miljöhygieniskt. Och vad ska vi säga där, ja, som någon gång för länge sedan då när man läste teknologi då, och ja, det, den gamla teknologiläraren flinar väl i sin himmel då, och det är ju jättesvårt det här med att göra stål utan kol alltså. Det är helt omöjligt alltså, faktiskt. Mm. Och man kan konstatera då, metoden i det här fossila, för att framställa det här fossila stålet, den är ju inte alls energieffektiv alltså. Och det har ju de tagit fasta på, de här institutionsmänniskorna från Handelshögskolan i Jönköping. Och det är ju sant, så är det ju. Men ändå så gör vi det. Och då kan man nästan tänka sig så här, kan det här vara liksom ett led i att man försöker nu alltså exponera den här klimathistorien för vad den faktiskt är. Skulle det kunna vara så man har tänkt också? Men det måste ju i så fall spelas samman med de här historierna med valet, de här historierna med pandemin, de här historierna med valfusket. Och så vidare, va. Och det är ju lite sådär svårt. Det är lite småklurigt. Men som tur är så har man ju de här stora fina datorerna som är så duktiga på att ta in en massa metadata. Från alla möjliga håll och kanter.
Och sen använder man den. Och ja, det kan ju vara så att man till och med har haft de här datorerna väldigt, väldigt länge. Till och med det kanske alltså. Och har kunnat räkna på det här i flera decennier på det viset. Och att man från något annat håll än det amerikanska hållet faktiskt också har sådana här. Och dessutom har man matat de här med den typen av information som den andra sidan har trott sig ha monopol på. Så kan det ju ha gått till också. Och då vill man inte beskära det här allt för mycket heller. Utan man måste spela ut det så man kommer till den här inflektionspunkten i det utvecklingsskedet, i det utvecklingsförloppet också. Det kan vara värt att minnas. Det kan jag garantera att det är. Jaha. Och jag ska inte tråka ut med det här med stålet i alla fall. Och verket som bränner olja då till exempel, det bränner bara 140 000 liter olja i timmen. Och det är inte optimalt, säger man då från verkets sida. Ja. Och anläggningen har enligt en viss herr Larsson varit igång för att det råder brist på planerad elproduktion i södra Sverige. Elpriset är just nu ovanligt högt och Karlshamnsverket är med och budar på den nordiska elbörsen. Och det är alltså någon form av certifikat här då på något vis. Alltså det är handel med ännu inte producerad el alltså. Jaha. Det verkar inte det där lite konstigt? Kanske är det där någonting som man inte borde, borde inte finnas i ett samhälle, kan det vara så? Ja. Ja. Nu gäller det alltså att vara noga med orden här och speciellt när det gäller sådana människor som Boris Johnson. Då är det jätteviktigt alltså, verkligen viktigt. Och annars kommer man gå bort sig garanterat i det här. Och vi har några kommande exempel här idag som man får fundera på. Är han inte klok eller är han klok? Och om han är klok, då är det ju jättekonstigt att han faktiskt säger som han säger. Ja, och det måste ju betyda någonting annat än sådär. Och ja, vad ska jag säga? Vi har vidare då. Vad ska man säga så här? Reservanläggningar ska inte behöva köras så frekvent som Karlshamnsverket har gjort. Sverige har stängt ner 6 av 12 kärnkraftsreaktorer. Och ja, det får en påverkan på elförsörjningen, säger Larsson. Och hade ni behövt starta upp de här reaktorerna om... Eller starta upp verket om reaktorerna fortfarande hade varit i drift? Nej, det är jag ganska övertygad om att vi inte hade behövt. Hur ser du på miljökonsekvenserna av att elda så mycket olja då? Ja, det är inte optimalt. Vi är angelägna att köra fossilfritt så mycket som möjligt. Och så är vi inne på miljön igen där. Och vi är mycket bekymrade över att södra Sverige inte har tillräckligt med planerbar fossilfri elproduktion. Hade gärna investerat i det om det funnits incitament för det. Och Sveriges kraftnät, eller Svenska kraftnät då, systemansvarig myndighet för elförsörjningen i Sverige, där delar Ygemans bild av att det är av marknadsmässiga skäl som Karlshamnsverket var igång. Alltså det tjänar man pengar på med andra ord. Jaha, varken av nät eller balansskäl har det funnits några behov av stöttning från Karlshamnsverket. Karlshamn deltar på elmarknaden som vilken annan kommersiell aktör som helst när priserna är tillräckligt höga. Blir det lönsamt att köra verket, skriver driftschef Pontus Demar i ett mejl till Aftonbladet. Och man kan väl nästan säga så här att om man inte ser motsägelsen i det här, då får man läsa till man gör det alltså. Det går inte så mycket mer uppenbart alltså. Nu måste man faktiskt rycka upp sig då i så fall. Och jaha, och för att göra det här ännu lite bättre då så kan man konstatera att det är usla laddmöjligheter som sänker elbilsförsäljningen i Norrland. Tja, vad sägs om att det inte finns några laddstationer alls inom vissa regioner? Det kan ju verka lite menligt på efterfrågan på elbilar till exempel. En annan grej som kan vara lite negativ är ju andrahandsvärdet på elbilen då handlarna inte byter in dem om man inte först byter batteri. Och det verkar vara lite kostsamt försiktigt sagt. Faktiskt. Ja, och det där är naturligtvis en optisk grej som, ja, ska man säga. Det är inte totalt oväntat och det kommer mer
överraskningen längs den gatan för de som faktiskt inte förstår det här än. Och nu reser det frågor som varför ska ett fåtal människor i Norrlands inland behöva ta hänsyn till eller då betala för till exempel Stockholmsbilismen när Stockholm är beroende av Norrland och inte tvärtom. Alltså man får tänka till lite och vända lite på saker. Hur kan det här vara så här egentligen? Hur är det rimligt det här eller? Eller hur fan är det där egentligen? Och är det riktigt kallt alltså, det är inte säkert att elbilar är så där jättebra och håller vad de lovar när det gäller, så att säga, driftsmässighet. Faktiskt. Så. Det kanske man ska ha en tanke på också i det här. Jaha, vad ska jag säga, Washington eller Vita huset då, de sitter och väntar nu på att det ska bli ännu mer om det här med Hunter Bidens e-mails. Och det vet man kommer. Man vet att det här med valet kommer idag. I början, till delar i alla fall. Man visste kanske inte det här med Sidney Powells utspel som vi kommer till snart. Det visste man nog inte om riktigt heller. Men det kommer ju nu. Så är det också. Och man har sagt till då. Eller vi kommer tillbaka till det så istället. Så då tar vi det i ordning så där. Den här detaljen med Betsson och den här ordföranden lämnar också efter vd-petningen, efter de petar Pontus Lindvall där alltså, för detta kärru. Och det där är naturligtvis någonting helt annat än vad det ser ut som. Och den tråkige, eller den, ja, ordföranden där som tyckte det är så tråkigt, han, ja, det är mycket tråkigt till och med, och jag beklagar att jag gjort våra större ägare besvikna, men jag har gjort vad jag trodde var det bästa för bolaget, säger en man som heter Svensk då, det är inget smickrande namn kanske, i pressmeddelandet. Och det kan man ju fundera lite på, vad är det här för någonting? Och det som är rätt så säkert att man skulle kunna använda de här spelbolagen till, som är Malta-registrerade då, det man skulle kunna använda dem till är att tvätta pengar till exempel. Och då går det ju att tvätta nog in i helvete med pengar. I så fall. Och det skulle kunna vara ett syfte med ett sånt bolag. Faktiskt. Mm. Ja, ja. Så skulle det kunna vara också. Och han är Patrik Svensk. Han tycker det här är jättesorgligt helt enkelt. Jaha. Det är dags för det här med Evergrande igen då, och de här lånen löper ut och de är skyldiga massa pengar och de hade inte betalat i natt då som de skulle, och det är naturligtvis en tanke bakom det om så är fallet, och liten tuva kan skälpa stora lass, skriver vi då, när omständigheter kommer till förberedelse, och att det här inte skulle vara riggat, det är bara att glömma helt enkelt, det är riggat. Och vad finns det egentligen att tillägga? Det kommer att slå dit det ska slå och inte någon annanstans i någon större utsträckning i vårt fall. Och jag tror att det kan bli rätt snabbt här nu faktiskt. Och ja, det kan hända massor med saker redan den här dagen alltså. Och därför ska vi egentligen försöka hålla det lite kortare också, lägga det lite tidigare så här nu, för att det är ju, kan ju bli så att det blir väldigt dramatiskt här väldigt snabbt. Det kan bli så alltså. Det kan bli ända bort till att det blir svart. Beroende på hur väl förberett det här är. Om det inte är så bra förberett, då kan det bli så också. Och det kan till och med finnas ett behov av det också. Det kan ju vara så att den här, ja, vad ska vi kalla det för, informationen om nödsändningar och sådär faktiskt har en viss bäring på verkligheten. Det skulle kunna vara så också. Vi får se helt enkelt hur väl det här faller ut. Och ja, klassiska välfärdsfrågor delvis med Sverige som förebild är någonting som ligger den här tyska socialdemokraten Scholz varmt om hjärtat. Vore vi lika bra som Sverige hade vi haft bättre möjligheter att finansiera pensionerna. Det vore bra för kvinnorna och bra för sammanhållningen i samhället, säger han, och lovar samtidigt att pensionsåldern inte skulle höjas med honom som kansler. Och vi får väl nästan säga så där, verkar inte det där lite konstigt. Det svenska pensionssystemet är ju faktiskt till och med här i Sverige känt för att det inte är så där helt seriöst uppbyggt, och liksom det är jättetungt investerat i
börsen till exempel, och faller börsen, ja då blir det ju lite sämre med pensionerna, och kollapsar börsen, då blir det inte alls bra med pensionssystemet och så vidare. Och så vidare och så vidare, för det här är ju rent fiktiva finansiella värden alltså. Det har ju liksom inga realvärden i botten. Så. Jag menar, ett, ja vad ska man säga, ett programvaruföretag som, eller en techjätte då, eller en plattform som Facebook liksom, den kan ju försöka försörja pensionärerna på. Det finns liksom inga realvärden alls, i princip. Ja, och vad ska man säga, det i raka termer då, så kan man ju säga att det är ju hyfsat illa i Tyskland, om man får tro hästens mun här då, den här liran då som då ställde upp i valet igår, som inte vet hur det gick då, men han har ju andra problem idag, så det kom ju snabba tag det där då. Apple är en entitet som tar krafttag mot interna läckor, säger man då. Och ja, vad ska man säga? Det är ju vad det är nu, det ska exponeras. Man kan bli mest välvilliga fall tänka sig då att husse, ja, han är som en stacklad alltså. Han är lite irriterad på stackars Apple som läcker som ett såll. Ja, ja, precis. Ja, som att det borde övervakat på något vis det här företaget och så. Mm. Apple känns som en produkt av den djupa staten helt enkelt. Och det kommer nog att gå den vägen vad det lider också. Som en konsekvens av det då. Jaha, fransk ubåtsräkning till Australien, det är deras rätt tycker de då, och ja, man skulle kunna tänka sig så här att det verkar ju inte redan tidigt gå för full maskin i affärer mellan Frankrike och Ryssland, och det här är ju rätt långt, det var 2011 där alltså. Vi rör oss hela tiden längre och längre bak i de här, eller ur de här olika perspektiven, och då var det frågan om Mistral-fartyg då, eller helikopterhangarfartyg ska vi säga istället. Och det här var ju mycket märklig affär. De skulle ju Ryssland ha köpt och fick inte köpa dem. Då såldes de, när vi berättade om det här förut, alltså då såldes de då till ja, ett annat land då, kan vi väl säga då sådär. Då. Och det är ju lite sådär konstigt. Och sen utrustas de här ja, amfibiestridsfartygen och Mistral typ med ryska helikoptrar. Ändå liksom. De är byggda för det som bär plattformar alltså. För just den helikoptermodellen. Och den släpper bara Ryssland då. Det är ju konstigt. Kan det verkligen vara helt utan planering där? Och ja, som man sagt, det är bra med de här datorerna på det sättet. Alltså de har funnits länge. Mm. Egypten är det alltså. Det är ju konstigt här. Men det är det kommer till ner till nu alltså. Man får bestämma sig, antingen finns det en planerad utveckling för det här. Och de har naturligtvis inte satt igång den och sen inte sett om den kan leda i mål eller inte. Eller lagar efter läge längs resans gång. Så är det ju inte. Det är ju stora apparater det handlar om. Hela tiden. Och det är många parallella processer. Ur olika perspektiv. Det är ingen som sitter och gissar. Det är naivt barnsligt och tyder bara på att man själv besitter en begränsad förståelse för den större helheten när man tycker så. Kan man inte föra argumenten i sak till sin grund? Ja, då kan man ju inte det. Då hänger det i luften, helt enkelt. Och sen dra till med alla möjliga obskyra varianter på att ändå det är så. Det blir bara larvigt. Det är barnsligt helt enkelt och inget annat. Jaha, det är uppenbart i alla fall att det ser ut som, eller optiken ser ut som att det här med att spräcka Five Eyes även genom det militärindustriella komplexet har varit en kvantfråga bra mycket längre tid än vad många förstår. Och det är ju liksom poängen med de här datorerna, såklart. Det har alltid varit poängen med de här kvantdatorerna och den artificiella intelligensen. Det har ju varit att få kontroll, men sen så har man ju så att säga kapat åt sig den kontrollen från den sida som ja, bekämpar den djupa staten. Men då har man ju samtidigt inte talat om och flaggat för att man har gjort det.
på det sättet. Det går ju inte. Utan ju mer så att säga informationsövertag man har, desto mindre problem får man. Det är också så man måste klara ut och räkna ut att det är. Så det sägs ju så lite som möjligt i den delen. Och ju fler som inte begriper det här på andra sidan, då är desto lättare går det naturligtvis. Och ju enklare blir det att kontrollera utvecklingen opinionsbildningsmässigt. De tänker alltid på fel saker, helt enkelt. Och det är därför det är så lätt för många människor att hamna fel i det här också. Tänka på fel saker alltså. Det är rätt så bra att tänka på faktiskt. Jaha. Anders Tegnell och ska man säga, det är de unga, främst de unga, nu något äldre som sprider smittan. Och det är fortsatt de allra äldsta som dör. Och det är ju kanske i naturen inte så där jätteunikt alltså. Det är inte så originellt att det är så. Tid är ofta en fråga som hamnar vid döden förr eller senare för de flesta levande varelser faktiskt. Ja, det känns som att det hänger ihop, men det spelar kanske ingen roll. Det vet man ju aldrig. Ja, då så. Och det gäller även vissa äldre som får två doser vaccin. De blir alltså inte yngre av det, utan de blir äldre i alla fall. Då är det fan menar man. Senast på onsdagen kom besked om ett utbrott på ett äldreboende i Överkalix med 8 dödsfall som följd, varav flera varit dubbelvaccinerade. Ja, det är ju naturligtvis, och det här är naturligtvis också så här att under perioden 1 juli till 27 augusti så var bara 13 av 30 avlidna ovaccinerade, och det verkar ju som att det är fler vaccinerade som dog i alla fall då. Vad konstigt. Men man kan knappast tro att det där var så att säga ett preparat som gör att man får evigt liv. Det kan man inte ens en svensk tro på. Faktiskt. Och det här är naturligtvis frågor man måste försöka tänka till på. Hur fan menar de här egentligen? Ser de inte att det här ser helt galet ut alltihopa? Och det är det som är vår uppgift naturligtvis. Ja, det är de äldsta som har högst dödsfrekvens. Det är onormalt värre då. Alltså. Och vad är det normala antalet öar på ett äldreboende över motsvarande tidsperiod? Respektive vad är det högsta antalet som brukar dö då? Liksom, eller har dött tidigare under en motsvarande period? Vad är det för någonting? Det här är ju liksom sådana frågor man måste ha hänsyn till i det här. Man kan inte bara liksom sitta och saklöst köpa det här och sen bygga på de här dödsmördarhistorierna då, utifrån det. Det är dessutom fel. När den här informationen kommer så kommer det ju någonstans ifrån. Med ett syfte. Det är ju liksom det här lite sverigedemokratisk grejen då, och tycka det är bra med tidningar samtidigt som man gnäller på dem och sådär. Ni förstår själva. Husen i Provence är hälften så dyra som i skärgården då. Då kan man ju säga att i svenska skärgården är i alla fall inte någon finansiell tillgångsprisinflation. Det är inte frågan om det alls. Alltså, utan det är bara jättebra allting helt enkelt. Mm. Och det handlar alltså om att vi ska få till en liten optik här då. Och att människor ska då liksom förstå att det här är ju kanske inte sådär skitbra alltså. Jaha, och om man tror att det är finansiell tillgångsprisinflation, då är man ju konspirationsteoretiker och smått extremistisk. Så, och det är ju inte sådär. I vårt grannland Norge så är ju folk rätt så hårda på att konstatera att de är minst lika korrupta och jävliga som här i Sverige. Men ja, det kanske vi inte just behöver lägga så mycket tid på krig om vad det är värst någonstans, eftersom vi delar naturligtvis den här. Det är ju samma, så att säga, lilla entitet som står för det här på båda ställena. Och det kanske man ska tänka till lite grann på. Jaha, och i svenska i Aftonbladet så är dubbelt eller rekordmånga svenskar sitter fast i skuldfällan, och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt om man inte förstår så mycket alltså. Men det finns ingen ovillkorlig eller inget ovillkorligt realekonomiskt tillväxtkrav, och det följer inte något sånt på så att säga det valutafinansiella systemets mekaniska funktion och skuldmättnad. Det finns ingen skuldmättnad överhuvudtaget. Så.
Och ja, vad ska man säga? Det är väl lite... Hur kan man då bryta den här det här utvecklingsläget med en ovillkorligt växande mängd kvalificerad överskuldsättning? Och i det måste man väl tänka på då att dumhet är aldrig rättvisa i förhållande till verkligheten. Det är det ju inte. Alltså dumhet är aldrig rättvisa i förhållande till verkligheten. Men det blir vad det blir, det blir det. Och det är dumhet då, det visar sig. Så kan man också säga då, så får man ihop det där. Jaha, vi kommer in på den här otrevliga figuren Arne Trankell faktiskt. Därför att regnbågsavdelningen på ett äldreboende är först i landet då. Alltså vi ska ha en regnbågsålderdomshem alltså. Och den sociala ingenjörskonstens bravader i Haninge med allt från Arne Trankell till nu då har gjort att rätt många där skyr det här ljuset från verkligheten. Och ja, som sagt, han var då... professor och han pysslade mest med då psykologi och pedagogik då sådär, eller pedagogisk psykologi, och han pysslade då med invandrar- och minoritetsfrågor praktiskt nog om ni tänker efter då lite grann här nu. Och ja, vid sidan av sitt arbete så var han lite konstnär också, och den här göken, han har gjort en hel del försök till skolreformer och experimentgrejer också. Och ja, det kan man säga var väl mycket speciellt. Faktiskt. Och gamla omtalade farmor, hon var inte sådär jävla förtjust i Arne Trankell. Och ja, det är ju som det är naturligtvis med den saken. Det är liksom ingenting att diskutera om. Det har hållits på ordentligt. Och som av en händelse så var han ju då på socialhögskolan där vid 68 ungefär också, om någon undrar det. 68-rörelsen alltså. Det var Trankell också. Men han hade naturligtvis ingen... Ja, han hade egentligen ingen politisk anstrykning alls då. Och man får väl nästan säga att den här kommunreformen som kom 1971, och den var liksom, låg misstänkt väl i tiden för att, så att säga, där tog man ett rätt så... nytt och friskt grepp om Sverige skulle man kunna säga. Så där alltså. Storkommunerna uppstod då, eller primärkommunerna i Stockholm till exempel. Mm. Mycket speciellt får man säga. Mycket, mycket speciellt. Jaha, Aftonbladet säger att om det var en då inom äldreomsorgen då, så fick ingen mat på 21 dagar och hittades död i lägenheten. Och det är klart att det här är ju för jävligt alltså. Det är liksom ingen diskussion om det. Men själva poängen med att lyfta det här på det här viset som man gör, det måste ju ändå vara någonstans. Vad fan, det går ju inte att utgräva ansvar någonstans eller? Jag menar, om det finns en tjänsteinstruktion eller tjänstebeskrivning, så måste man ju någonstans också se till att den här, så att säga, efterlevs och fullföljs. Och gör den inte det, så måste man ju, så att säga, i händelse av skada eller så, då måste man kunna utkräva ansvar i det här. Grov oaktsamhet eller motsvarande och så vidare. Det är underlåtenhet då. Men det är ju inte så av någon anledning. Och varför är det inte så, tror jag? Jo, det är som vanligt. Det är gjort för att det ska vara så här. Det är liksom inte slump som har gjort att det blivit så här. Det är en tanke bakom. Och nu gäller det att vända på det här. Och då måste man adressera det här i rätt ordning och på rätt sätt. För att kunna beskriva verkligheten bättre. Ja, det handlar om det svenska rättssystemet. Och utan ansvarstagande så blir egennytta allt med tiden. Det är så. Och det är alltså ett eget ansvarstagande i det här. Man måste. Annars blir det bara korruption av alltihopa. Jaha. Och vad ska vi säga? Det startar ju rätt så ordentligt på, eller staplar på ordentligt nu. Och den djupa statens stridsmoral är ju lite sådär anfrätt, helt garanterat. Och en störtflod nu under närmsta dygnen kommer naturligtvis inte att pigga upp alla. Då kommer det bli ännu snabbare
Och lite grann så ska inte vi hoppas på att det blir så. Därför att det är ett jävla besvär och ett jävla problem om vi blir offer för omständigheterna själva i det här. Så är det också. Det måste gå i en någorlunda rimlig takt. De inblandade parterna emellan här som pysslar med upplysning. Och, men då har ju vi lite tacksam. Vi kan ju hålla på och älta om kärnan bäst vi vill, va? Och sen kommer de andra komma dit i alla fall. Och sen måste de hålla på med en massa luddiga prylar för att och så att säga, inte ta för stora steg i förhållande till den egna befolkningen då. Utan de får ju så att säga, gå i takt, och vi får väl gå lite i cirklar här uppe då och titta lite. Och konstatera att det här var ju inget bättre än tidigare då. Och när man nu så att säga gör en riksrätt mot Biden över då klara brott mot hans tjänståliggande då. Då är det ju som det är naturligtvis. Och det kommer ju inte spela någon stor roll. Den processen kommer förmodligen aldrig att komma av det enkla skälet att det kommer hända så mycket innan. Men naturligtvis är det önskvärt att det skulle gå att göra att allt dåligt skit som måste göras kan man lägga då liksom på herr Underlivsporslins konto. Det skulle ju vara det bästa egentligen. Men det är nog inte riktigt trovärdigt ändå alltså. Så vi vet ju inte riktigt hur mycket som går. När det spricker. Om den djupa staten börjar få panik för mycket och folk börjar sjunga som kanariefåglar och så vidare, då blir ju det här lite, men för all del, det är nog lätt att underskatta de här kvantatorernas beräkningsförmåga i de här sammanhangen med all metadata som de har haft hur länge som helst. Så då ska man tänka på i de här sammanhangen att man från amerikanskt håll nu erkänner alltså att man har alltså under långa tider avlyssnat hela länders totala telekommunikation. Och det är inte frågan om lite grann det inte. Och sen är det in i de här maskinerna med allt det där. Och så räknas det. Och sen görs det preferenskartor på befolkningar. Och individer i befolkningen då. Och det är väldigt, väldigt noggrant helt enkelt. Och vad ska vi säga? Apple-telefoner, de är ju märket av just den anledningen. Men det skrivs ju inte rakt ut, men det kommer vi tillbaka till i alla fall alldeles strax. Ja, och Biden vill då placera haitiska immigranter på Gitmo då, och han vill ha en underentreprenör som har då kreolsktalande vakter, och kreol är ett ord med varierande betydelse och det är starkt kopplat till kolonialism, och de flesta vet ju inte vad det är, kreolska, och det är ju naturligtvis lite anmärkningsvärt och det är lite speciellt, och det är lätt att se att man kan ta sikte på andra saker och än vad man anger då egentligen. Och det är väl det vanliga, det gäller att läsa det kontextuella. Det finns en anledning till man väljer som man väljer precis i de här sammanhangen också. Det är viktigt att tänka på nu. Och det är forskare är oense om ordets ursprung då och första användningsområde. Vissa menar att kreol först användes för att beteckna ättlingar till slavar med afrikanskt ursprung som fötts i de centralamerikanska kolonierna, medan andra menar att ordet först kom användas för att beteckna ättlingar till de vita kolonialherrarna i Sydamerika för att senare utvidgas som beteckning och även innesluta ättlingar för ursprungsbefolkningar och andra med icke-europeiskt ursprung. Ja, ni ser ju ungefär vad det kan tänkas ha bäring på då. Men då kommer många säga, nej men han är så dum i huvudet, han bara chansar och så vidare. Och man får tro så om man vill nu alltså. Man får tro så. Om man nu vet att det moderna kriget består av till 80% informationshantering, 15% ekonomi och 5% kinesisk militär verksamhet. Ja men då så. Ja. Då skiter man säkert både i meningsuppbyggnad, kommatering och satsbyggnad och precis allting. Man bara skriver rakt kort enkelt. När det handlar om att vända en opinion, eller hur?
Men det är inte så att det skapar någon kognitiv dissonans alls. Det gör det ju inte. Nej. Utan det är den bästa vägen. Och det här med att ta det delar, det kan man skita ta allt på en gång bara. De kommer fatta direkt som att pang sig, så ändrar sig alla på en gång över natten. Det blir jävligt bra. Eller inte. Ja, ni hajar ju själva alltså. Jaha, och nu är det dags för den svenska befolkningen, inte det svenska folket som DI skriver då, eller DN. Och ja, precis. Och dock inte på Nobelfester med pristagare, därför att, ja, man ska väl säga, den 29 september då alltså, så lyfts bland annat publiktaken på kultur- och idrottsevenemang. Och särskilda restriktioner för restauranger och barer från den 29, då tar vi ett stort steg mot det liv vi levde innan pandemin, säger Lena Hallengren förnumstigt. Ja, kultur- och demokratiminister Amanda Lind berättar dessutom att alla begränsningar för evenemang, även det med 10 000 besökare, kommer att försvinna den 29 december. Och ja, det är en förändring mot regeringens besked i början av september, då budskapet var att evenemang med fler än 15 000 deltagare skulle lyda under ett antal kvarvarande restriktioner, bland annat ett eventuellt krav på vaccinationsbevis. Det med vaccinationsbeviset, det lär vi ju kunna skita i helt och hållet. Men det som är en poäng i det här, att blir det stökigt nu så att det måste stängas ner en massa grejer, då ska man ha klart för sig att då är det jättebra att kunna införa ett utegångsförbud. Det är ingen som vinner på, allra minst befolkningen, på att rövarband får börja stryka omkring och destabilisera. Och tro mig, sådana kommer komma då alltså. Då gäller det att hålla folk inomhus i det här. Det är bara så. Det är ett annat perspektiv på det här som man måste ha med sig. Och det är inte så att man inte har babblat med Ukraina i de här sammanhangen. Det har man gjort. Och jag kan garantera att det sista som den svenska befolkningen vill ha hit, det är ett gäng krigsskadade gubbar i 50-årsåldern från Ukraina. Ja, allra helst då i pansarskyttefordon, som vi till och med har i det här landet sedan tidigare. Och, eller om de är borta nu, men jag fanns i alla fall när de var här, då fanns de fortfarande kvar i alla fall. Och ja, vi får väl se hur det blir med det, men man ska tänka på att du ska vara försiktig med vad man önskar. Det är mycket bättre med ordnade övergångar än sånt som tenderar att spilla över i kaos och elände. Och det är alldeles säkert. Och man kan väl säga så här, att skulle det visa sig att det här är ett biologiskt vapen som man har applicerat i det här vaccinet då, eller det är ju inget vaccin, men den injektionen då, då kan man ju faktiskt konstatera att då har vi nog inte fred på bra lång tid heller alltså. Och skulle verkligen då de militära strategerna, som också har tillgång till de här datorerna, skulle de verkligen gå på den grejen? Jag menar, världens underrättelsetjänster är ju rätt komplicerade apparater och rätt mycket människor och rätt skarpa hjärnor. Det är inte de trögaste jävlarna i alla delar i alla fall. Även om det finns moraliskt rätt tvivelaktiga typer numera där i en stor utsträckning, och i svenska fallet har det alltid varit så. Men i andra länder behöver det inte vara så, för den konstitutionella grunden är lite annorlunda där, och det finns en militär verksamhet som är till för att skydda konstitutionen och befolkningen. Inte på det sätt som vi har här, där vi har någon fantastisk då, vi har helt enkelt ingen maktdelningsprincip. Alltså vi har inte tre stycken grenar som håller koll på varandra så de andra inte blir korrumperade. Så. Vi har liksom en folksuveränitetsprincip, och den är ju vad den är. Vad vi, folk liksom, det börjar ju där. Det hinner ju inte ens, ordet hinner inte ens igång. Det är ju liksom, allting är som det är med det här landet då. Rättsväsende och det juridiska systemet, det är bara att konstatera så mycket. Jaha, hur som helst då, åtal väckt för förberedelse till mord och andra grova brott på flera orter i södra Sverige, åklagarmyndigheten. Med det sagt så är det ju inte så heller att det är bara idioter i det här systemet, men det finns ju rätt många räddhågsna jävlar. Alltså det finns inte så många krigare. Alltså de vågar inte stå upp själva och dra det här.
Det är ju liksom det. Det är ju naturligtvis ett stort problem med det här systemet. Att det uppmuntrar ju till den här undergivenheten som i sin tur utgör en utmärkt förutsättning för etableringen av korruption. Jag menar, de anmäler ju inte kollegor. Alltså, det är ju det som är problemet alltså i det här. Det finns liksom ingen tillräckligt stor bas, ja, så att säga, som utövar ett tryck på att man anmäler naturligtvis en kollega som beter sig helt åt helvete för samhället och befolkningen. Den anmäler man ju rakt av liksom. Men det finns inte här. Det är liksom en kåranda istället. Jag menar, kåranda och befolkningens bästa är väl inte rimligtvis samma ord. Det är två olika ord som betyder olika saker. När kommer konflikten mellan kåren och befolkningen då? När kommer individen att välja någonting som är för kårens bästa men inte för befolkningens bästa? När kommer den punkten? Det är ju bara det man behöver tänka på. Sen är det ju inte mer. Den är klart sen. Det är inte jättesvårt. De har en lojalitet. Därför ska vi inte ha några politiska deltagare i rättssystemet. Vi ska inte ha politisk polis, vi ska inte ha politisk militär och så vidare. Vi ska inte ha politiska institutioner inom utbildningsväsendet. Det är ju bara så alltså. Och vi ska inte ha politiska akademier heller, naturligtvis inte. Men det är ju faktiskt rätt självklart, det måste man ju säga. Hur som helst, åtal väckt för då förberedelse till mord och annan grov brottslighet då, ja, på flera orter i Sverige. Och det är väl lite sådär, återigen, nu kommer de här avlyssningsgrejerna upp och vilka här som har avlyssnats var egentligen och med vilket syfte har det här skett, på vilken rättslig grund, har det lagat stöd överhuvudtaget någonstans eller hur har det här egentligen gått till? Och det här ska naturligtvis exponeras, och är det så att man har avlyssnat ändå hela tiden och samlat, ja, avlyssnat hela länder under lång tid, alltså samtlig telekommunikation, ja, men då är ju det förmodligen någonting som kanske inte är sådär vansinnigt lyckat för befolkningens bästa. Samtidigt kan man ju säga att när man kapar tillbaka det här, då gör man ju det och sen håller man bara färgen. Och sen låter man det här spelas ut som det ska spelas ut istället. Och det är precis vad som sker. Det är inte så att Fauci har kunnat ringa ett enda samtal, skicka ett enda mejl en enda gång, utan att en delar av NSA har haft koll på det här hur länge som helst. Och man ska bli mycket förvånad om inte det här Space Force har varit igång bra jävla mycket längre än vad vi vet om. Det är ju ingen sån verksamhet man sätter ut annonser i tidningen och talar om att den existerar och gör exakt det här och det här. Det är precis lika korkat som de här idéerna om att när vi skiter i överraskningsmomentet inom militär verksamhet. Jaha. Ja, ja. Men det verkar ju sådär kanske, men vad vet vi liksom? Vi är ju svenskar liksom. Ja, och så vidare. Jaha, det är inte hållbart att skylla på den förra killen då alltså. Och Joe Biden, han försöker lägga skulden för flyktingsituationen vid gränsen då på Donald Trump. Och det går ju inte så bra i det här läget. Det är ju ingenting som kommer att gynna honom. Det blir bara fel, och han gör det i alla fall. Och då kan man ju undra, som vän av ordning då, kan verkligen inte de här opinionsbildningsstrategerna som han har runt, så kan inte de räkna ut det här? Och ändå så gör han så här. Fast de helt säkert kan räkna ut det här. Är det verkligen trovärdigt? Är det trovärdigt? Nej, det är inte ett skit trovärdigt. Så det där sker alltså med något helt annat syfte. Givetvis. Och det tror jag ni alla förstår nu. Och det kommer i den här, så att säga, det är uppenbart nu att det blir liksom ett tonlägesskifte i den här optiken alltså. Alltså vem som helst klarar av att räkna ut det där. Skulle inte alla de här rådgivarna, han har ju hur mycket advokater som helst, och Hillary Clinton har haft en hel del fiffiga advokater också i de här sammanhangen. Jaha. Skulle inte de kunna räkna ut det? Det är klart de kan. Såklart att de kan. Ja, men de gör inte det bara för att inte. Ja, för att inte. Ja, för att inte någonting i alla fall.
Och vad kan det vara? Ja, som sagt, det gäller att bedöma nu. Antingen så finns det en, så att säga, ganska rejäl kraft som har motverkat det här under väldigt lång tid och som har en planering för hur den här strategiska utvecklingen ska ske, i vilken riktning, i vilken omfattning och så vidare då. Man kanske ska säga djup också, för det är oftast där det här spricker, resonemanget. Man har ingen riktig uppfattning om hur den här korruptionen ser ut på djupet. Och därför blir man heller inte riktigt adekvat i sin bedömning vilken omfattning på planering krävs det här egentligen för att hantera det här på så bred front. Jag menar, om man inte ens förstår då till exempel att de måste ju liksom kommunicera den här problemställningen och se hur, så att säga, interagerar den djupa staten då till exempel i USA i förhållande till Kina, i förhållande till Ryssland och i förhållande till Turkiet. Och det här måste ju liksom vävas samman då i det här geopolitiska spelet, och de här olika utvecklingsperspektiven måste ju styras i den riktning så att man kan dra synergieffekterna av den här koordinationen. Det är ju liksom jätteviktigt i det här. Och om man inte ser det eller förstår det, då kan man ju säga, då blir det ju lite tokigt i, så att säga, den här bedömande mallen. För att använda ett militärt uttryck då till. Men det kan ju vara bra att känna till då i alla fall. Jaha, och Ryssland ska inte gå med i NATO, säger Lavrov. Annars skulle man ju tänka sig att det vore ju tjusigt om alla var med i NATO. Då fanns det ju ingen fiende, då slapp man ju det där överhuvudtaget. Går man lägga ner hela det militärindustriella komplexet. Och i det resonemanget kan man ju säga så här, jaha. Ja, det är därför de hela tiden är så jävliga och på Ryssland och så målar upp det som det ena och det andra. Ja, till och med under Stalins tid så var det ju faktiskt så att han sa ju uttryckligen att det fanns inte någon som helst expansionsplan i de här sammanhangen. Naturligtvis. Och kalla kriget tog ju aldrig riktigt fart förrän han var död. Det är också en lite lustig historia på det viset. Men det där lär vi komma tillbaka till tids nog i det här. Nu är inte den tiden just nu, även om vi fortsätter att ta det lite parallellt också naturligtvis. Jaha, och Biden, han tänker ta till exekutiva metoder då. Eftersom det har inte gått att reformera polisen, och då kan man väl säga så här att när Joe Biden säger något sånt så, ja, detta ögonblick kräver åtgärder och vi kan inte låta dem som står i vägen för framsteg hindra oss från att svara på samtalen. Och det är ju lite sådär speciellt, och då får man tänka så här igen när han kör det här utspelet. Är det verkligen troligt att Donald Trump gick in i det här helt oförberedd? Är det verkligen troligt att militären, de enheter som faktiskt har, kan ha en riktigt bra anledning till att hålla på med avlyssning och såna här grejer för att skydda befolkningen och konstitutionen mot yttre såväl som inre angrepp? Att de har varit liksom helt ute och cyklar, de har ingen koll på någonting. Nähä. Ja, det är det här. Man måste bestämma sig här någonstans nu. Vi är vid det vägskälet. Man måste liksom konstatera att det kan vara det ena eller andra såklart. Alltså, det kan vara lite grann av det ena eller andra också. Det kan det väl säkert vara vid många tillfällen. Men i grund och botten så är det så här nu att antingen har någon planlagt det här som sker. Eller också har man inte planlagt det här som sker. Så. Jaha. Biståndet höjs till 57 miljarder nya budgeten, säger Magdalena, och polisen får mer pengar naturligtvis, och det är Sida som får mest pengar. Och vad är Sida för någonting? Varför har de inte haft någon bokföring? Hur kommer det sig att Riksrevisionen aldrig upptäckt det? Och speciellt den gamla fina riksrevisorn då, som fick två döttrar då, enbommar. Så enbommor kanske det heter då. I feminin, om man får tänka på det. Då får man inte heller säga kanske. Så. Eller enbommer blir det då. Om det ska vara neutrum kanske. Jag vet inte. Ja, ska inte vara elaka mot det där. Ja, det är väl bra att tänka på det här nu faktiskt. Det är... Ja, och vad ska vi säga? De här vraken som dyker upp överallt. Gamla båtar pratar som gamla hus. Precis, alltså det handlar om historien. Det handlar om att vi ska ha en aning om vad vi har varit. Och vi vet vad vi idag ungefär kan göra en rimlig bedömning sådär.
tycker vi i alla fall. Och så måste vi ta ut en punkt bakåt i tiden och så drar vi då en tangent eller en linje mellan de här två punkterna och så kan vi dra en tangent som fortsätter i samma riktning då, så kan vi se ungefär hur man har siktat, vilken utveckling som har varit önskad och så vidare. Och ja, det är lite sådär enkelt att tänka så faktiskt. Det är inte så svårt. Och att det dyker upp så mycket vrak i olika sammanhang nu, just nu alltså, det är ju naturligtvis beror på att någon, det handlar inte bara om Estonia utan det handlar om gamla vrak också. Det är ju lite anmärkningsvärt kan man tycka, och det är väl så att historien verkar inte vara helt korrekt återgiven till exempel under 1900-talet, och möjligen kan det vara någonting som ligger till grund för det då. Det kan ju möjligtvis vara enskilda intressen också. Man kan ju till exempel tänka sig då att det här med översättningen av Iliaden och Odysseen kan ju av herr Wallenberg då. Och den står väl här bakom mig precis när jag såg honom på galejan också. Jag tänkte att jag skulle hålla upp den, men ja, den står här bakom någonstans. Och det är nog så att det tror jag till exempel att Boris Johnson har klart för sig. Gamle Boris, han har en hel del under kalufsen helt enkelt. Det går inte så långsamt där, eller? Men många tycker det, han är inte klok liksom. Men det får väl stå för dem då. USA nominerar hur som helst då en HBQT-aktivist till ny Sverige-ambassadör. Och det är ju fantastiskt i alla fall. Det är ju jättebra, måste man ju säga. Och ja, lika barn leka bäst då. Kan man väl tänka sig att de tänkte. Och några som inte leker lika bra, det är naturligtvis Sidney Powell och Eric Comer då från Dominion som träffades igår. Och ja, så att säga, fru Powell hade en 2 timmars deposition, utfrågning av Comer i rättsprocessen runt Dominions stämningsansökan mot Sidney Powell. Och det är klart att det måste vara en kul situation för Dominion-företrädaren, det måste vi säga. Och idag kommer man då att lägga in ytterligare handlingar i rättssystemet från Sidney Powells sida. Och ja, det där är ingen sopjurist om vi uttrycker oss som så då. Och svenska medier ägnar sig nu åt att ljuga rakt av ohämmat utan någon som helst grund. Man säger till exempel ingenting om att det ser ut som det gör i Arizona när det gäller valet. Det ser ut som det gör i Maricopa County till exempel, eller ja, det säger man ingen om. Och det ser ut som det gör i Texas och så vidare. Och när de blir tillräckligt många de här, då sitter då den svenska prostitutionen där de sitter. De har ju sagt vad de har sagt under hela tiden. Och kommer, är det någon som på allvar tror att många människor kommer då liksom lyssna på dem? Jag menar, det är ju ingen svensk som vill vara dum i huvudet. Det är ju de, alla tror att de är skitsmarta och framstår som en idiot i andra människors ögon. Det aktar sig folk för. Och när de märker då att det här har ju ljögits något fruktansvärt alltså, ja, då kommer de att byta antingen de vill eller inte. För de tänker inte stå med skammen på det viset. Det är också så. Och jaha, det blir ju naturligtvis väldigt fint med den här HBQT, och det är naturligtvis inget sikte på RFSL där, inte en chans. Varför skulle det vara det? En fin organisation som skapade Transparency International, för det vet jag inte faktiskt, men i alla fall Planned Parenthood International i alla fall med ja, Margaret Sanger, och ja, så var det då naturligtvis med en del myrdalskt inflytande i de här tiderna då med den socialpsykologiska programmeringen av befolkningen och så vidare. Och farmor bara fnös när det kom till de gamla grekerna, och Iliaden och Odysseen, och på svenska fnasket i plasket har vi ju pratat om rätt många gånger. Och ja, som sagt, det gör Boris Johnson också. Och en detalj i det här som är lite speciell då, det här handlar ju om att Boris Johnson ville då byta namn då för att ära då de här gamla grekerna på det viset. Och Boris Johnson kan ju recitera Iliaden och Odysseen på grekiska då. Och det måste man ju säga, han är ju rätt språkbegåvad den här med sin frisyr ändå. Och där odlar han, gör en Anders Lindberg eller så, egentligen då, fast tvärtom. Så, och det här är lite intressant. Så, we have put
in great forests of beautiful wind turbines on the drowned prairies of Doggerland beneath the North Sea. In fact, we produce so much offshore wind that I'm thinking of changing my name to Boreas Johnson in honor of the North Wind. Vänta här nu. Vad säger han för någonting egentligen? We produce so much offshore winds. Är inte det konstigt? Vadå? Producerar de vind? Ja, vad ska man säga? Och sen står det så här då, om man tar och läser lite på, ja, kunnigheter på elevio.se om det här bygget som han pratar om då. Nu byggs världens största vindkraftverk mitt ute i Nordsjön, och om man tittar artikeln så står det så här: infrastrukturen på land inkluderar över 3 mil elektriska kablar som kommer att installeras under befintlig infrastruktur och naturliga hinder. Och det är, tada, svensk-schweiziska ABB som har fått uppdraget att leverera det omriktarsystem då som krävs för att ansluta vindkraftparken till det brittiska elnätet, och dessutom med helt ny teknik till stora delar av miljöskäl. Jaha, och det där verkar ju lite konstigt. Och det är ju inte så länge sedan sådär. Ja, vad skulle det där kunna vara för någonting då? Skapar det vind? Och nu tappar de ur älvarna. Jaha. Ja. Det skulle kunna vara lite samma tanke där kanske. Det kan det vara. Och ni får tänka ut själva vad det kan vara för tanke. Det ska vi nog inte utesluta att någon har tänkt på det. Och det är faktiskt så här. Att in fact we produce so much offshore wind that I'm thinking of changing my name to Boreas Johnson in honor of the North Wind. Som sagt, han missar inga kommatecken. Ingen meningsbyggnad. Ingenting. Vad är det han säger för någonting egentligen? Vad är det han säger för någonting? Det kan man fundera lite på, faktiskt. Det är ganska tydligt och det är ganska snyggt gjort, får man säga, i det gömt i öppen dager, kan man säga också, som en del andra brukar hålla på med. Och Sidney Powell har som sagt haft ett två timmars förhör med den här Eric Comer, och det blir ju en toppen fredag för den djupa staten naturligtvis. De är naturligtvis enormt nöjda med den här dagen redan innan den har börjat. Det blir fantastiskt, och ja, vad ska vi säga, Sidney Powell, hon gör faktiskt lite ytterligare saker här idag, eller som vi kommer att tala om idag, och ja, de sakerna säger väl vad de säger, kan man tycka då. Och Kina uppmanar lokala tjänstemän, bered er på storm. Ja, och det är då Peking uppmanar det här. Och vad ska man säga, det är anonyma källor som vanligt. Men vems källor har insyn och varför? Ja, men som sagt, Kina har sitt att ta tag i. Och det finns lite grann med Alibaba och de här grejerna och ett och annat företag till där och så vidare, som de här tech-miljardärerna och så håller på med. Det är tillräckligt korrumperat för att det hårda kommunistiska landet, diktaturen, ska tillåta privata monopol. Då måste man säga att för att vara kommunistisk diktatur så får man säga att det är rätt hyfsat korrumperat då. Men om det nu ska tänkas eller antas hålla streck för vad som är den normala uppfattningen av vad det där egentligen är för någonting. Så det kan vi glömma att det är någonting annat alltså. Och det är alltså den djupa staten. Så. Och det är som sagt, den är bra mycket djupare än vad många människor förstår i det här. Och det är därför det blir lite tokigt. Då blir det de här lätta bollarna som folk springer på istället. Jaha, regeringen är ju naturligtvis fantastiskt med på bollen här. Och ja, vi skrev så här sedan 2019 i november, alla vet vad vi pratar om då alltså. Och förra årets avslöjade
avslöjas att den amerikanska underrättelsetjänsten NSA försökt spionera på försvarskoncernen Saab genom danska datakablar då. Ja, på dagens försvarsutskott informerade Hultqvist om vad man har fått veta under dialogen man haft med de inblandade länderna sedan slutet av maj. För nyhetsbyrån vill han inte berätta i detalj vad han har fått veta. Och ja, som sagt, vad sa USA? De hade avlyssnat hela länder om det. Under långa tider också. Undrar om det är ett speciellt land här som har avlyssnats. Mm. Men ja, vi ska säga, de är nöjda med de förklaringar som Danmark och USA har gett och nu lägger man NSA-affären bakom sig där och ser den som utklarad. Ja, det kan man väl säga, ett ställningstagande och ett tillkännagivande som säger en hel del faktiskt mellan raderna. Mm. Och antingen säger han ju så här eller också säger han ju inte alls så här. Och då kanske, men om tidningen ändå ljuger så, ja. Hur är det här egentligen? Men de ser ju ut att vara tvingade så. Det beror som sagt på hur man bedömer att den här situationen egentligen ser ut nu. Och det beror i sin tur på vilken förståelse man har för en rad olika perspektiv. Och då duger det inte med ett enda perspektiv. Det kommer inte att fungera, för man kommer inte förstå vad syftena är bakom det som händer i stort. Som i sin tur verkar styrande för det lilla perspektiv man själv håller sig med i det här och är intresserad av. Det duger inte. Det gäller att vara mer generalist, mer general, helt enkelt. Ha mera överblick. Att förstå att det lättaste sättet att se runt hörn är det att titta på det uppifrån, alltså på en byggnad. Det är mycket lättare att se runt hörn då än att stå på ena sidan väggen och försöka ta runt hörnet på det. Så. Jaha. Och det är lite speciellt när man från BIS sida hävdar att man vill ha full kontroll på alla betalningsflöden. Det säger han man rakt ut nu från BIS sida. Bank of International Settlements, alltså i Basel. Det som styrs av någonting som heter Baselkommittéerna, som har haft en ordförande i sin tur då, som har hetat Stefan Ingves ungefär sedan man, ja, sedan Sundsvall brann första gången kanske eller något. Ja, han har ju varit där hur länge som helst och nu sitter han på något annat fint ämbete där då, för det inte ska se för jävla dumt ut alltså. Och ja, vad ska man säga, den här bildsättningen på den här bilden då, när representanten från ja, Bank of International Settlements, han ser mest ut som en blandning av Jabba the Hutt och Herr Kreosot i Monty Python-filmerna, alltså Mr. Kreosot. Och jag vet inte vad man ska säga, är det ägnat att då folk ska få lite förtroende då för den här institutionen eller den här instansen då? Är det så man har tänkt då? Alltså, ja, jag vet inte. Eller är det tanken att den där kanske vi inte ska ha kvar så mycket? Det räcker ju med en stor dator eller en sån här kvantdator för att köra clearingen internationellt. Det är hur säkert som helst. Den klarar med lätthet av att sköta alla såna grejer. Lätt. Ja, det får man ju fundera på och ja, vi får väl hoppas att många tänker till här nu. För nu är det läge att tänka till. Det är väl den stora grejen i det här läget som vi befinner oss nu. Vi måste ta tag i våra egna känslogrunder och värderingar. Och där då ingår det då att man inte ska stirra sig enögd och blind på ett enda perspektiv. Man måste försöka vidga vyerna i det här. Det är bara då det här kommer att kunna gå framåt. Det här systemet älskar specialister av någon anledning. Är det inte märkligt? Är det inte märkligt? Ja. Chef på myndighet begärs häktad efter Säpo-insats. Och ja, vad ska man säga? Mannen arbetar idag som högt uppsatt chef på en statlig myndighet och har enligt egna uppgifter tidigare varit anställd på såväl Säkerhetspolisen som Försvarsmakten under de år som brotten enligt åklagaren har begåtts då. Och det är mellan då september 2012 och november 2015. Och
Och ja, det är advokat utsedd och så det är det ju som det är nu här. Och vi behöver väl inte outa honom då nu. Och jag hade en idé om att det kunde vara någon helt annan, men det var det inte. Utan det här var nog lite lindrigare i alla fall, vad man kan tolka det som just nu. Även om det i sig man måste väcka då frågan om vad de här, alltså säga, det här klassade materialet som han har då befattat sig med. Och det var för man ändrade rubriceringen från då spionage till olovlig befattning med hemlig handling. Då. Och då kan man undra sig, vad kommer det här sig då i de sammanhangen? Vad är det för någonting som man kan bedriva spionage mot? Kan man göra det mot enskilda intressen? Är det samhällets angelägenhet att ta hand om det här på något vis då? Eller är det här enskilda intresset då? Ja, de kan ju alltid hävda det om de har förlorat någonting. Sådär. Ska man lämna den luckan? Ja, det får man faktiskt tänka till på själv här nu. Och i skärvorna av det gamla Sverige bland VHS-hyllor och ABF-träffar då sitter Jan Myrdal med sitt sista mästerverk. Och han, ja, över hans axel hänger både Liemannen och så vidare. I väntan på Jan Myrdals död kommer den 1 oktober. Det kan man ju tycka är lite speciellt i tider som dessa. Och möjligen kan man väl konstatera då att det finns ju en del att berätta. Om det blir fallet, det återstår att se. Men det är i alla fall uppflaggat för att det kommer att kunna komma en del intressanta saker. Han kände ju trots allt både sin mamma och pappa och så vidare. Sådär. Så att det kan nog finnas en del. Och han kände ju en del, så att säga, lömska kommunistiska ambassadörer i Stockholm. Som sedermera går bort telekominfrastrukturkontrollen över Kina till Ericsson. Det kan man ju säga. Det kan ju vara intressant om man har någonting att säga i den saken i den här filmen. Men vi vet ju inte. Men, eller ja, så att säga, den som spelar honom eller motsvarande dem. Nya kritiserade dykningar vid Estonia inleds och svenskarna protesterar då pliktskyldigast i alla fall nu. Jag vet inte. Och ja, de här lastbilarna som man tydligen har dumpat bakom kan ju tänkas innehålla något som är intressant då. Vi håller oss till idén om att det här handlar om att sopa igen historien och att det finns någonting som inte får komma ut som är väldigt stort. Annars gör man näppeligen så som man har gjort här. Det måste ju vara rejäl signifikans på det, faktiskt. Mm. Och med tanke på att det är ett enskilt företag och Ericsson som gör det, så måste det nog ha med Ericsson att göra också. Varför inte bara ta budfirman annars då? Det är ju någonting som det är med det här. Faktiskt. Och ja, vad ska man säga, på tal om bankkryptering då i telekommunikationen, så saknar inte det bäring på kryptograf heller då, kan vi väl tillägga. När vi ändå håller på och tillägger saker. Sådär. Jaha, och James Bond har blivit befordrad till kommendör då, hederskommendör i brittiska flottan, och det kan ju möjligen ses som katastrofalt löjeväckande och ja, men så då. Och det är ju, ja, som det är, men det kan ju vara så att säga ett tecken på att man kan tydligen bli högre militär utan att ens vara militär och, ja, och så vidare. Det är ju intressant att konstatera det, att det går bra där så måste det gå bra på fler ställen inom det här. Det kommer ju inte så mycket protester och det verkar som från till exempel i Sverige. Så, ja. Och man kan väl säga så här, det lär ju bli ett rätt så stort underskott på militärer vad det lider då. Vi kan ju liksom inte ha den här politiserade ävjan så mycket längre till. Det går ju inte. Och vi måste ju trots allt ha någon egen myndighet som så att säga, ser till att den konstitutionella grunden och befolkningen hålls skadefri i det här. Och nu verkar det inte exakt som att polisen är den myndigheten som kommer lösa det då. Och hur man så att säga, städar ur det där, det är naturligtvis svårt att säga så här lite kort bara, men det måste naturligtvis göras. Så är det. Och ja, och CBS reporter Ed O'Keefe konfronterar på onsdagen Jens Psaki om Bidens vägran att svara på frågor från amerikanska journalister, och hon kastade Boris Johnson under bussen då faktiskt. Och då blir det inte så bra stämning med, ja, England då. Det är ju konstigt. Jag tror att, eller inte. Ja, jag tror att vårt förhållande till Storbritannien med premiärminister Johnson är så starkt och bestående. Vi kommer att kunna gå längre än detta, tillhör hon. Men uppmanar individer i sin presskår att utan att i förväg göra oss uppmärksam på den avsikten. Ja,
Det kan man ju tycka. Och sen bjöd de på ett ännu märkligare svar då. Efter en annan reporter frågade om Biden känns upprörd av Boris Johnson. Jag tror presidenten inte ägnar en ögonblick tanke åt att oroa sig för det, säger Saki. Jaha. Mm. Ja, det kan ju bero på vad det beror på, helt enkelt. Jaha. Anders Fogh Rasmussen tycker att stora bolag borde ha en utrikesminister, och det kan man ju tycka är någonting som är helt uppenbart, att det ska bara skapas en mer tydlig optik här då. Och jag vet inte, ja, det här med valet i Tyskland är väldigt avgörande då för hur det här ska gå. Det här är ju liksom magnifikt då, med hänsyn taget till vad som kommer lite senare då. Och då kan man ju nästan tänka sig så här, visste de inte om det här som kommer senare då? Och det är ju lite så här speciellt. Tidigare säger han så här då. Så. För det i weekend förklarar han hur tyska valet blir avgörande för hela Europa. Att Sverige bör gå med i NATO, att krisen i Afghanistan kommer att förfölja oss länge. Han delar också med sig av karriärspaningar för pensionerade statsministrar. Ja, nu får man väl, kan man ta varje del, kan man säga. Pensionerade statsminister skulle kunna vara Stefan Löfven, han har jobbat på BAE, tänkte han gå tillbaka dit. Kanske BAE, ingen framtidsbransch möjligen, vad vet vi. Men i alla fall, han tycker i alla fall att det var väldigt speciellt det här med Tyskland. Det ska vi väl ta fasta på i alla fall. Och som NATO-chef har Anders Fogh Rasmussen följt USA, NATO-länderna och Sveriges umbäranden i Afghanistan under 2 årtionden. Och jag får väl nästan säga att jag vet inte om det blir så mycket sämre än den här löken då egentligen. Men kommer Kina bli en grön superkraft, skrattar han till. Nej, är det korta svaret. Nej, det kan ju vara sant också. Och det kan ju faktiskt vara så här att det är sant också det här. Med det tyska valet. Faktiskt. Det är ju konstigt. Ja, hur skulle det kunna vara så egentligen? Tyska valet blir avgörande för hela Europa. Och Sverige bör gå med i NATO. Jaha. Men det där NATO verkar ju inte så där superstarkt. Eller hur? Ja, det är ju konstigt. Lugn, det klarnar. Libanon har i alla fall nu en risk för att få den här energipandemin över sig. Och det är ju en epidemi av bibliska mått naturligtvis. Och som tur var för Libanon så var det så här. Och det är ju ungefär samma sak med Ericsson, att då, så att säga. Efter den förödande explosionen i Beiruts hamn i Libanon i augusti 2020, då människor omkom och många viktiga samhällstjänster drabbades, har återuppbyggnaden tagit fart. ABB skänker produkter och lösningar för att säkra upp kraftinfrastrukturen. Det var väl bussigt gjort ändå, va? Ja, och så visade det sig då att man har varit där lite innan också, så det var ju helt naturligt att de gjorde det. Och och det handlar om operationssalar och sådär. Och det är ju liksom jätte... Libaneserna är ju djupt tacksamma för det stora generositet i stöd. Kommer att hjälpa oss i vårt mål mot att bygga upp, återuppbygga sjukhus så att det kan fungera igen och tjäna vårt samhälle på bästa sätt och så vidare. Så här, det står ju massa sådana fina saker om ABB. Och det kan man ju tycka vad man vill om och sådär. Och det låter ju fint. Men frågan är liksom att... vad ska vi säga så här? Ja, ABB är ett ledande globalt teknikbolag som driver omställningen av samhälle och industri för att uppnå en mer produktiv och hållbar framtid. Då har man ju frågat sig, är det inte för ägarnas intresse då? Alltså, utan det är för samhällets bästa då, naturligtvis. Genom banbrytande ingenjörskonst där mjukvara kopplas samman med produkter inom elektrifikation, robotics, automation och motion. Ja, och rörelse då. Skapar ABBs lösningar som driver teknikens möjligheter till nya höjder. ABBs framgångar bygger på en lång historia av tekniskt ledarskap, sträcker sig mer än 130 år tillbaka i tiden och drivs framåt av 110 000 skickliga medarbetare i fler än 100 länder. Ja, det är ju förbannat tråkigt om det är så att det inte är samhällets bästa som går främst i det här. Utan att det är bolagets bästa. För förr eller senare kommer ju det blir en konflikt. Det är ungefär som kårandan och samhällets bästa. Det blir en konflikt förr eller senare.
Och om man börjar snacka att man finns i över 100 länder, då är det liksom en... Det är ju lite grann alltså, på den här planeten i alla fall. Det finns inte tusentals länder. Så. Ja, och svenskarna har aldrig varit så skuldsatta. Lånebördan växer rekordsnabbt, visar ny statistik från Statistiska centralbyrån. Och jag vet inte, är det någon som inte har fattat det här att det är tillväxtkrav i systemet inbyggt och i valutafinansiella systemet på grund av att betalningsmedlet består av enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Alltså det är ju faktiskt, ja, det är ju lite sådär, lite eljest skulle man kunna säga. Det är tråkigt att se hur många människor har gjort bort sig i de här sammanhangen, och det kommer att bli vad det blir, därför att det måste bli vad det blir. Så det kommer inte kunna bli något annat. Men då gläds vi åt att Hultqvist börjar få åka runt som ett torrt skinn alltså. Och ja, jag vet inte exakt vad man ska säga om den saken nu, för det blir jättekonstigt. Sverige kommer att inleda ett militärt samarbete med Danmark och Norge, rapporterar TV4-nyheterna. Samarbetsavtalet kommer att skrivas under idag. Alltså. Syftet är att öka den militära förmågan i de tre länderna genom att öva tillsammans och möta kränkningar. Vi gör avtalet för att det är nödvändigt. Hur nödvändigt kan det vara? Liksom? Varför är det plötsligt så nödvändigt? Ja, ja. Vår politik går ut på att höja vår förmåga i syfte att bygga högre tröskel mot kriser, säger då Peter Hultqvist i TV4. Ja. Ja, kan det här bara, man gör bara sånt där liksom. Det finns ingen som helst omfattande bakomliggande strategisk planering grundat på en konsekvensanalys. Man bara kör liksom. Så. Jaha. Jaja, han lag efter läge han liksom hemma från Dalarna liksom. Jaha. Jaja. Jaja, för fan alltså. Och Sveriges befolkning har naturligtvis ingenting att säga till om med den saken. Det är ju ändå demokrati trots allt, så det är helt okej. Okay. Han var liksom slutit lite avtal om militär verksamhet där. De där som ska skydda konstitutionen. Men vad händer då liksom om... De här två är NATO-medlemmar. Då finns det någonting som heter den fjärde paragrafen i Atlantpakten där alltså. Som man utlovar då bistånd eller att stödja varandra i händelse av att man är utsatt för angrepp och såna grejer. Blir inte det konstigt då helt enkelt? I det här. Eller kan det vara så att det här är liksom till för att man faktiskt ska spräcka NATO rent utav med hjälp av det här spektaklet? Eller har han så mycket fria tyglar att det är något annat då? Att det är List i Arsenalsgatan som har fritt spelrum så mycket? Så att de inte kan... Ja, de kan inte kontrollera dem så mycket alltså. Mm. Men ändå om man tänker efter det här, det är återigen den jävla 10 november 2019 alltså. Det är ju det alltså. Och det var nog inte det datumet de tog över, det var det datumet de talade om att de tog över. Så. Och det hade nog varit säkert rätt lång tid innan det kommit på sig också. Så. Och man kan säga så här, den exekutivorden hade ju försagt hela verksamheten rakt av då, annars. Så då måste det ju ha varit. Och så har vi ju snackat oss bakåt i det här. När måste det ha varit? Var kan vi vara någonstans? Och så vidare. Och det är svårigheten med att få det tidsmässiga djupet som gör att man hemfaller åt de här enkla grejerna som sker nu. Och ser inte att det ligger en bakomliggande planering som är gjord med en jävla djup tidshorisont. Som har tagit hänsyn till vad som ska komma sen. Och att det som sker, sker med ett syfte. Det handlar om opinionsbildning, det handlar om optik. Det handlar om att kratta den opinionsbildningsmässiga manegen. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Som vi har tjatat om hela tiden, likadant faktiskt. Det är ju lite bra. Och det är reflexiv kontroll som är metodvalet i det här. Jaha, och Kina byter ambassadör i Sverige. Och det är ju lite speciellt den här. Han har ju varit lite, ja, kontroversiell kan man säga. Och det pekar väl mest på att det kommer en spelväxling även där då, även ur det perspektivet alltså. Och den här tidigare fasen är alltså överspelad nu. Och ja, det som kommer nu har en djup bakomliggande strategisk planering. Och Kinas ambassadör Gi Kongyu
lämnar sitt ämbete med omedelbar verkan i ett nättidning Bulletin, som är kanske inte så tillförlitlig, men, och Sveriges Radio, är absolut inte tillförlitlig, men i alla fall, vi får väl tro på det sådär. Och ja, jag vet inte, det är väl rätt så, det kommer bara plötsligt, och eller hur? Ja, och Svenskan skriver då att Kong Yu tillträdde 17 då. Ja. Var det något mer som hände där 17? Jag visste, ja, det var ju, det hade ju varit val i USA, alltså. Han tillträdde Orange Bad Man eller Man Bad. Ja. Och sen har han hamnat i flera konflikter med svenska företag och journalister. Konflikten har bland annat handlat om den fängslade svenska bokförläggaren Gui Minhai och det kinesiska telekombolaget Huawei tillträde till den svenska 5G-marknaden. Tänk, skulle det kunna vara någonting här som, ja, kanske. Men det var nog inte koordinerat. Och det är inte klart nu heller. Nej. Mm. Ja, ja, vi får väl se hur det blir. Vi ska väl prata om Svanberg också. Nej, vi behöver inte ta det med. Som ett brev på gamla posten, den som kom i tid. Nu kan man ju passa på att då sån här korspris elasticitetspröva mot elbilsladdningspris, om man var lite fräck och rolig där, men det är inte så kanske svårt att haja direkt. Ja, man får säga, ta laxen direkt för dieseln, och de som inte vill lätta på lädret får helt enkelt sitta hemma och sura då. Och BP säger att de har stängt några av sina tankställen då i England då, bland annat för att det saknas diesel och ja, bensin. Mm. Och då kommer ju priset på soppan upp där och diesel också. Ja. Mm. Och då eldar vi med det istället. För att använda vattenkraften. Och så stänger vi ner kärnkraften. Och sen blåser det helt plötsligt om de här vindkraftverken. Ute med Doggers bankar. De skapar vind istället. Ja. Ja, ja, så kan det ju vara såklart. Jaha, sändebud avgår, deportationer inhumana och kontraproduktiva. Och ja, det handlar naturligtvis om Haiti, och det är ett gammalt fint ställe, och vi läser från Ericssons hemsida. Ericsson Response Teamets huvuduppgift är att skapa mobila nätverk för röst och datakommunikation samt att stödja partners inom utbildning och kunskapsdelning. Hittills har Ericsson Response störtat mer än 40 hjälpinsatser i mer än 30 länder. Och sen finns det då uppräknat en massa grejer och olika organisationer som man samverkar med. Och då kan man väl med det i färskt minne då kan man ju konstatera att det skulle kunna vara så att det här är någonting som är satt i system, alltså för att sprida korruption också. Det som gör att vi kan vara lugna i det här, det är ju en sån sak som att Börje Eriksson är en hedersknyffel. Jakob Wallenberg är en stor humanist, och Eriksson har inga anställda som på något sätt skulle kunna ägna sig åt några som helst moraliska tvivelaktigheter. Det är ju det som är garantin för att det här är helt schysst alltså. För annars finns det en uppenbar risk att det här skulle kunna, ja, kuka ur big time helt enkelt, ur ett korruptionsperspektiv. Och om man nu vill se det som något negativt alltså. Mm. Det är inte säkert att man vill, nämligen, i det här landet. Och ja, det är ju naturligtvis jättetråkigt här, om man skriver då till exempel att, ja, man har liksom en lång historia av att hjälpa länder som drabbas av krig och katastrof. I slutet av 1800-talet hade Ericsson till exempel etablerat tillverkningsverksamhet i Ryssland och spridit kunskap om telefoni. Där i länder som Argentina, Mexiko och Turkiet byggde företag i telefonnät, vilket hjälpte till att uppmuntra kommunikation och att utveckla infrastrukturen. Ja, det är väl som det är. Jag tror inte vi behöver hålla på med spydigheter och så i de frågorna längre. Det är väl liksom, det är intellektuellt färdigkacklat i den delen. Jaha, paradigmskift och moralpanik i Kina, säger man, och kanske ett fåtal svenskar har med den saken att göra. Den allt mer vacklande kinesiska marknaden får också utländska investerare att framstå som bortgjorda, menar Wall Street Journals Dennis Kwok och Johnny Patterson. Och ja, vad ska vi säga, de anser att det har blivit ett paradigmskifte i landet och att pragmatismen är borta. Det den kinesiska staten vill ha, det kommer den kinesiska staten att få, skriver de i en analys. Och det kan man väl lägga ihop med den här
härifrån resande ambassadören. Och dessutom kan man väl lägga till då att man får en ny då ambassadör i Sverige från Afrika, då en kines som, ja, det är liksom lite udda kan vi säga i den delen. För någonstans så är det så här att han kom från Angola då och han har varit där i 20 år och där finns Ericsson. Han har väl aldrig varit där och kartlagt någonting de har gjort. Det kan han väl ändå inte ha gjort. Det skulle vara vansinnigt, vilket misstroende. Litar han inte på svenskar? Vilket svin! Det måste man ju göra. En humanitär stormakt. Ja, som sagt, ni ser ju själva vad det här är för någonting. Jaha, och SEC har haft en ordförande och man får nästan säga att det var lite oseriöst gjort av honom, för han har ju liksom stämt, eller ordnat stämningar då på Ethereum och vad heter det, Bitcoin där. Och dagen innan han gick från jobbet eller slutade på jobbet och håller på med kurspåverkan och sådär. Och det roliga med det här att de, så att säga, advokatbyråer som är inblandade i de här sammanhangen, det är de gamla vanliga alltså. Det är då, ja, vad ska vi säga, Perkins Coie då som har gjort den här lilla varianten. Och sen är det naturligtvis den andra fina advokatbyrån som, ja, det är Sullivan Cromwell då, där som Jack, eller så att säga, Joseph Tsai kommer ifrån. Ja, den som ägdes av bröderna Dull en gång i tiden. Det är liksom inte så stor krets där. Det är nästan konstigt att det blir sådär, va? Eller också är det ju inte det. Det är ju så. Alltså, man får bestämma sig nu lite grann här. Hur kommer det här sig? Det hänger ihop. Ser ut att hänga ihop, men det hänger inte ihop helt enkelt. Och då får man ju liksom... Ja, och sen kommer det liksom... Amerikanerna måste säga Rothschild fortfarande just nu. Även om de tar upp att det finns annat också här som spelar roll. Och Sidney Powell säger då att ute i Soros land och sådär, ja. Kanske det finns någon som bestämmer för Soros. Så kanske det finns, ja. Det kan det ju finnas. Jaha, och EUs lagförslag tvingar Apple att dumpa iPhone-laddaren. Och det handlar om informationshantering. Det är, de måste ha någonting med ljus i där. Och i de här sammanhangen så, ja, nu är det vad det är allt det här helt enkelt. Och det kan ju vara så att den här, så att säga, laddaren används, och för det är också så med de här telenäten eller telekommunikationsnäten och kraftnäten, det går ju att köra genom elledningen också om man har tillräckligt vassa prylar så. Och ja, ska vi säga, demonstration på vaccinationslokal i Västerås, polis skadades, det var en elak 70-årig kvinna som gjorde att en polis fick ont i fingret. Och ja, vad ska vi säga, blir det bra för förtroendet för polisen eller inte? Det är frågan. Och den kanske är lite väl politiserad skulle man kunna tänka sig faktiskt. Ryska legosoldater kan påverka Sveriges Mali-insats. Ja, Aftonbladet live. Och jag vet inte... Det kanske är dags att ta hem dem där nu, va? Snabbt. Det låter lite så. Nästan. Och ja, det är väl dags då när... Just nu säger Marcus Oskarsson och skriver då med stora bokstäver: Sverige ingår militärt samarbete med två andra länder. Det är de där som vi pratade om nyss, alltså Danmark och Norge. Diktaturen Ryssland är hotet. Ja, som sagt, att han pallar. Även om han har stackel på sig alltså. Ja, ja. Men han kommer ju att gå till historien som den värsta mediala byfånen som har funnits, helt enkelt. Jaha, och Joe Biden, han har gamla filmer som hoppar upp hit och dit, och han tycker då att det ska bombas både det ena och det andra i gamla restjugoslavien och så. Han står på, det blir bara värre för Joe, herr underlivsporslin, så. Jaha,
och män i ofrivilligt celibat är ett växande terrorhot i Sverige. En incel är en person som lever i ofrivilligt celibat. De flesta är män och vissa radikaliseras och kan utgöra en samhällsfara. Missa inte kvällens kalla fakta där reporter Emil Hedlund träffar svenska män som hatar kvinnor. Ja, jag vet inte faktiskt. Det är inte så där överdrivet seriöst och det är möjligt att det finns en tanke bakom det här också. Och det kan ju knappast ses som särskilt seriöst om man säger som så. Vita huset säger till myndigheterna att de ska förbereda sig för nedstängning som vi sa tidigare. Och det är naturligtvis en del i det här opinionsbildningsspelet. Och ingenting annat. Och jag vet inte. Någonstans så... Jeff Bezos, han tycker att Trump coin will easily replace Bitcoin in the near future. Och det kan man ju kanske säga sådär. Men det kan ju bero på att Bitcoin kanske blir mindre. Mm. Kan det vara så? Det kan vara så, faktiskt. Och sen kommer vi då till det här med Bojo igen då, för då kommer det tillbaka här att det här liksom, man behöver ju inte se särskilt långt eller ha så vidsyn då för att se att det här kommer ju slå tillbaka då över kanalen då när de franska förband eller enheter då blir liksom, ja, de ska ta en extra runda då för att se till att det inte finns så mycket migranter som åker båt över kanalen då och sådär. Ställer till en massa problem och sådär. Och det är kanske inte lika, så att säga, lika stor entusiasm efter det här lilla skämtet som Boris drog om det här med förfranskningen av sin engelska. Det kanske inte blir så jättebra liksom. Och i kärva tider så kanske det blir sämre att hålla på med den här typen av humor då. Och ja, det här frågan med Irland är ju en annan fråga då som kunde vara bra liksom. Ja, nu är ju inte Merkel kvar till exempel och sånt här. Och man vet ju inte vad det blir för någon tysk eller om det kanske inte blev någon tysk igår alltså överhuvudtaget. Vi får väl se hur det är med den saken. Och sen är det ju det här med, ja vad ska vi säga... Det är liksom det här med att Macron kanske blir lite de Gaulsk helt enkelt. Mm. Ingen förväntar sig att det ska bli så. Nej, just det. Ingen gör det. Nej. Nej. Mm. Och USA satte sig på tvären mot Boris. Ja. Slängde honom under bussen. Ja, men det kanske säkert går bra och vi får väl hoppas att det här med att man hela tiden håller på och skämtar och säger att det här kärleken till Frankrike går väldigt djupt då, och vår kärlek till Frankrike och vår beundran för Frankrike eller av Frankrike är obrytbar, alltså de kommer alltid alltså så alltså. Och ja, precis. Men om man alltid spelar för att få folk att skratta då, som han gör, då är det kanske svårt att ta den här typen av uttalande på allvar. Och ungefär som fransmännen sa, de tog inte ens upp engelsmännen i den här frågan. De tog bara upp frågan gällande USA och Australien. Det verkar som om någon har tänkt... Ja, så. Nu ska inte vi sitta och säga att vi har sagt att NATO ska upphöra sin nuvarande form precis som EU och Israel. Det har vi nämligen sagt så många gånger så det behöver vi inte ta upp igen nu. Nu tog vi upp det i alla fall då. Som sagt, hur dåligt kan det bli då den här vintern och den här energikrisen håller på att bli global? Ja, det är klart om de här stora vindsnurrorna ska skapa mycket vind ute där vid Doggers bankar, då det går ju bra liksom sådär och kan man ju säga är speciellt. Och man kan ju också säga så här, det är ju i alla fall rent sådär hypotetiskt skulle man kunna säga. I så fall skulle ju då den här vindkraften kunna fylla en funktion som så att säga
balansregulator för systemen, det skulle man ju kunna säga lite, men nu verkar det inte vara det som var fallet när man lättar på fördämningarna så att säga och släpper på i älvarna samtidigt som man höjer energipriset på el och man höjer drivmedelspriserna. Det verkar lite sådär gjort för att till och med Indien ska förstå att de är ett Indien och ingenting annat. Och nu är det dags att göra någonting annat av det här om man inte vill förbli ett Indien. För det kommer inte bli bättre, det kommer bli sämre om man inte ställer sig upp och agerar i det här. Det vill säga uttrycker sin mening och hjälper till att sprida det här så att fler väljer att göra detsamma. Helt enkelt. Jaha, skona oss från aktivistiska akademikeruppror. Och ja, vad ska vi säga? Det är lite sådär dags nu, som sagt. Och vi ser det på det här med Handelshögskolan i Jönköping till exempel och det här gröna stålet. Och naturligtvis, det är ja, extremist är ju någonting som man använder i tid och otid och så vidare. Och alla våra yoga-anhängare, de är, och speciellt de kvinnliga då, är naturligtvis i riskgruppen för att bli riktiga extremister, våldsamma också. Och ja, vad ska vi säga? Det är sådana här utspel politiskt i form av det här, det är detta uppror i en form av auktoritetsmissbruk. Det kan skada allmänhets förtroende för universiteten. Risken är att folk får intrycket att akademin är att likställa med en politisk tankesmedja där skattefinansierade aktivister bedriver opinionsbildning. Ja, ungefär. Det här hade man inte sett i tidningarna för ja, förra veckan till och med kanske. Men det går snabbt nu, så är det ju. Och ja, det finns till och med ett covid-nätverk som man har gjort analys på, vilka finns var och så vidare. Och ja, vad ska man säga, vi behöver bara säga så här utan att titta på den, ska vi säga. En del flög till och med till Kina och hämta labbutrustning hit i Sverige till Karolinska institutet av alla ställen för att göra det extra tydligt vad det var man höll på med då. Och nya opinionsundersökningar i USA visar att ja, Trump är mer populär än vad Biden är. Det kanske inte är så svårt, så det kanske inte säger så mycket, men man flaggar ändå för hur allt mindre populär Joe Biden blir hela tiden. Och Texas går ut med att man ska köra 4 stycken fulla forensiska undersökningar eller revisioner där på 4 stycken counties. Och ja, man får väl se vad det mynnar ut i, och men anledningen till att man gör det är för att man vill vara säker på att det inte har fuskats, och det har det helt säkert gjorts, så det kommer naturligtvis att leda vidare. Men det är också så att det här är någonting som Donald Trump har uppmuntrat. Visserligen vann han den delstaten stort sådär, men det hjälper inte, de har med all säkerhet fuskat i alla fall. De har liksom inte missat det på det viset. De har försökt fuska så mycket det går. Och det kommer att bli deras fall i det här fallet. En del av det i alla fall. Så, och ja. Det är rätt många saker som kokar ihop i det här nu. Och ja, Hunter Biden, han begärde då 2 miljoner i så där, förmedlingsavgift för att man skulle få tag i de här libyska tillgångarna som fröst efter man fällde Gaddafi där. Och ja, jag vet inte, det är inte säkert att det är så det ska gå till på vicepresidentämbetet. Möjligen inte, det kan man ju tycka är lite, kanske lite tveksamt, och det är trist historia då naturligtvis. Och det man kan fundera på är ju kanske om inte det här är då en ren handbok i underrättelsetjänstverksamhet som då inkarneras av Hunter Biden, som vi har sagt tidigare. Det ska nog inte helt uteslutas att det här har varit i säck innan det kom i påse. Faktiskt. Och det kan ju mycket väl vara en del av det här som säga är det som håller Joe också. Faktiskt. Det ska man nog inte glömma bort. Jaha. Och de har nu slutat betala löner på Evergrande, säger man då, för ett antal timmar sedan. Och vi vet inte riktigt hur det där kommer att spela ut sig under det kommande dygnet. Och Kamala Harris kräver en utredning av Biden-administrationen. Och det kan man väl ja, säga är någonting som förmodligen kan leda till mer saker än vad man önskar sig, som det kommer se ut i alla fall då. Men
Det verkar väl snarare som att det har varit i säcken innan kommit på så här också då. Och Kamala Harris har väl kanske aldrig haft så mycket annat att välja på än vad hon blir åtsagd att göra. Det verkar väl mer rimligt då. Och Rand Paul, han tycker helt enkelt att det var lite dåligt det här med att den här Clinton-advokaten Sussman blev åtalad. Och i så fall, hur kommer det sig när med det här med ja, olika underrättelsetjänsters agerande i den här frågan när det gäller då Russiagate och så vidare. Och ja, hur med CIA och FBI, vad har de gjort, vad består de där av för någonting och så vidare. Det här måste man ju lysa igenom, hur den här FISA-domstolarna, alltså avlyssningsdomstolarna, hur egentligen, vilka är det man får lyssna på, ska man kunna förfalska bevisning på det här viset och ge sig ut efter politiska opponenter och så vidare. Och är det riktigt bra det här? Ska vi ha politiserade rättsinstanser på det viset, de här underrättelsetjänsterna till exempel, får de vara politiserade då och stödja en kandidat till förmån eller till nackdel för en annan då? Är det rimligt det? Och det här är ju ganska så retoriska frågor från min sida här just nu, men ja, ni får ju tänka till här. Det här är ju inte så där, analogin är inte jättelångt borta i förhållande till Sverige då. Och ja, när den här rätt så rundhylta individen då från BIS sitter och skroderar om att han vill ha kontroll på precis alla flöden, så gör naturligtvis Joe Biden vad det han ska göra. Och man har ett förslag då som man trycker på här nu, att ja, så att säga, man kräver av banker och andra finansiella institutioner att rapportera till skattemyndigheten alla rörelser på konton då, ut och in då, alltså på mer än då $600 årligen då. Alltså både från affärsmässig verksamhet och personliga konton då alltså. Och det skriker ju naturligtvis bankerna rakt ut om, det vill inte de veta av. Att skattemyndigheten ska, de vill ju inte alls det. Utan de säger, det här vill inte medborgarna ha. Nej, det vill de inte. Men man kan väl säga så här, det blir oerhört svårt att tvätta pengar för bankerna. Och om de inte kan tvätta pengar, då är systemet omkull. Och det här har inte Joe Biden gjort utan instruktioner, det är helt säkert. Så. Och det gäller alltså att kunna se lite vidare och bryta ner de här sakerna i mindre delar. Helt enkelt, för att göra dem hanterbara. Och jaha, vi delade en liten sån här skojfilm, skämtfilm om The Treaty of Westphalia, alltså den västfaliska freden 1648, när man styckade upp Europa och skapade de här fantastiska nationalstaten som begrepp då, nation och stat i samma ord. Mm, vad fint. Det blev ju jävligt lyckat, helt enkelt. Och ja, vi får väl se. Ni kan ju titta på den och tänka om det här kanske har någonting med någonting att göra. Man vet ju inte. Energipriserna skenar i alla fall. Dieselpriset är långt över 18 spänn. Ja. Precis. Och det är ju fantastiskt alltså. Och det är en hisnande kostnadsökning för åkerier som inte säkrat bränslepriset. Är det en ren och skär fasa, säger Ulrik Långberg, samhällspolitisk chef på Sveriges åkeriföretag. Ja, vad ska vi säga? Det är fantastiskt det där, och det sker samtidigt som det här andra. Elpriserna stoppar inte industrin, värre för konkurrenterna. Helt enkelt. Jaha, det är ju som sagt i samma tema. Det går runt det här nu, och det blir snävare och snävare i kurvan. Och den här iOS-appar då, iPhone-appar, använder sig av en teknik då som gör det möjligt att ja, läsa av en massa olika saker. Och de här massa olika sakerna är ju naturligtvis som god mat för de här kvantdatorerna som ska åstadkomma då preferenskartor från allt från individnivå upp till segment av befolkningar till hela befolkningar och så vidare. Och så mäter man då helt enkelt vilka åtgärder måste vi göra för att, så att säga, utifrån det här då förändra. Så. Och det är oerhört mycket information som de här har att tillgå. Merkel lämnar en lång lista till efterträdarna, och lång att göra-lista, och det kan man ju säga är lite speciellt kanske. Och det blir inte så stabilt helt enkelt. Det kan ju vi konstatera i alla fall. Och
Försvarssamarbete mellan Sverige och Frankrike utökas kommer dagen efter han har då skrivit på det här med Norge och Danmark. Och då undrar ju vän av ordning, han åker runt som ett torrt skinn och skriver försvarssamarbetsavtal. Utan att, är det någon som är tillfrågad här nu, eller är det någonting som han kom på själv, eller är det, vad är det för någonting? Ja, och dessutom vet jag inte, det är inte en statsministerfråga det där egentligen. Att man inte behöver fråga befolkning, det har vi fått klart för oss. Så. Mm. Men ja, det är ju lite eljest helt enkelt. Och Frankrike, som inte kan bedömas någonting som är inblandat i den här historien, med Storbritannien, USA och Australien dessutom. Och där väljer alltså Hultqvist att sätta in samarbetet. Nej, men det här är ju konstigt. Och som vi berättade nyss, alltså fanns det inte en viss risk då att Macron ändå gör en de Gaulle i det här? Mm. Stalltipset är naturligtvis att Ryssland går med Frankrike, men Frankrike går med Ryssland i alla fall. Det är nog så, vi ska säga. Ja. Och vad ska vi säga? Varför släpper de på så mycket vatten i Ljungan? Ja, det kan man ju säga att det är väl kanske för att Indien ska vakna. Kan det vara så? Man får ju nästan se liksom Ljungan som någon jävla Ganges liksom i de här sammanhangen. Och det kan man ju tänka lite på faktiskt. Och dieselpriset slår rekord. Oljekraftverkets elproduktion slår rekord. Mm. Ja, wakey wakey skulle man väl kunna säga faktiskt. Och ja, inte ens Indien kan missa den här poängen. Det är ju så. Nu går det ju att se liksom rakt av. Men det kanske måste vara 1000 spänn i dieselpris i alla fall, som vi skojar om. Liksom. Det kanske inte räcker med det här. Hur som helst, kvicksilver hittar man i hudkrämerna numera, och det är bland det mest allvarliga man har sett då från Läkemedelsverket och så här. Och ja, det är ju lite speciellt kanske, och det är allvarliga skador på njurar, hjärna, nervsystem och foster hos gravida kvinnor, eftersom kvicksilver frigörs i luften och kan även andra personer, till exempel barn i samma hushåll, påverkas då. Och ja, är någon överraskad här nu eller? Är det någon som på något vis liksom är någon jävla förvånad? Nej. Nej, det kan inte vara så. Ja, och vi har ju den här Olaf Scholz då, som efter söndagens val kan bli Tysklands nästa kansler. Han pressas nu alltså allt hårdare, ja, av sin eventuella inblandning i skattebedrägeriskandalen Cum-Ex. Och han är verkligen besviken på finansministern, säger, eller hon är verkligen besviken, säger Lisa Paus, förbundsledamot för de gröna till det tyska tv-programmet Panorama. Och det var i oktober 2018, tänk väl här nu alltså, som SVT Nyheter tillsammans med TT och en rad utländska redaktioner kunde avslöja detaljer ur det som kallats Europas största skattestöld i modern tid. Men vänta här nu. Hur blir det egentligen då? Men då hade han ju, då hade de, ska vi säga, oktober, det är ganska slutet på, närmare slutet i alla fall än början på 2018. Det är i alla fall efter den här exekutivorden skrevs i alla fall så. Ja, och om det inte hade varit stacklat då, ja då hade ju naturligtvis knappast SVT funnits med på det här och inte TT heller. Och skattemyndigheter i 6 europeiska länder uppskattar svinnen till minst blyga 70 miljarder kronor då. Och det var ju ganska mycket. Efter avslöjande av Cum-Ex-bedrägerierna av Olaf Scholz, som tillhör Socialdemokratiska partiet, SPD, mycket kritiskt då. I ett tal 2019 sa han att konstruera upparbetade modeller för att få tillbaka skatt man aldrig betalat var ett stort svineri då. Och var väl där ganska som socialdemokrater i allmänhet tenderar att vara. Och en viktig roll i Cum-Ex-härvan hade den anrika banken Warburg i Hamburg.
Är inte det den där Warburg-familjen som satt i svenska riksdagen 1905-1907? Eller de som var med och gjorde Nobelbiblioteket? Eller och så vidare och så vidare. Eller skickade brev till familjen. Alltså, ja, det är ju samma igen då. Alltså, jaha, det var ju konstigt alltså. Ja, den anrika banken i alla fall, det är samma anrika bank som skulle få bli betald med då aktier i IG Farben då, enligt statsoffentliga utredningen 1909-20. Ja, i juni dömdes en av bankens högsta chefer i en domstol i Bonn till 5,5 års fängelse för skattebrott. Åtalet är bara en av många rättsprocesser runt om i Tyskland just nu, där över 1000 bankirer, advokater och skatterådgivare misstänkt för skattebrott. Och ja, för Olaf Scholz är de här händelserna känsliga, som inträffade 2016 efter att Hamburgs skattemyndighet krävt Warburg-banken på runt 500 miljoner kronor efter felaktiga skattebetalningar. Och ja, under hösten 2016 träffade bankens huvudägare, den dåvarande borgmästaren Olaf Scholz, i två möten där banken argumenterade för att staden skulle avstå från återkravet. Mycket riktigt beslutade Hamburgs skattemyndigheter efter samråd med stadens finansdepartement att Warburg fick behålla pengarna. Sedan dess har federala skattemyndigheter upphävt beslutet då. Och ja, i juli i år kallades Olaf Scholz till slutet utskottsförhör med tyska parlamentets finansutskott. Enligt flera ledamöter berättade Scholz aldrig om mötena 2016 med Warburg-chefen Christian Olearius. Jaha. Det kan man säga så här, nu finns planer på att offentliggöra förhörsprotokollet. Samtidigt anklagas finansdepartementet för att förhala processen så att offentliggörandet ska ske först efter förbundsdagsvalet på söndag. I kommentarer har Olaf Scholz bekräftat mötena, men han säger sig inte minnas vad de pratar om. Det låter lovande, det måste man ju säga så här. Det gör det ju. Det måste man ju säga. Vad kan bli fel här? Någonsin. Det kan ju inte bli någonting alltså. Ja, Scholz förnekar att han ska utöva påtryckningar för att Hamburg skulle avstå från skatteåterkravet. Ja, jag vet inte. Det är ju sån jävla pilsnerfilmsbuskis, så jag vet inte om man ska skratta eller gråta åt spektaklet. Men det är så seriöst det är. Och det här går ju alltså inte missa. Och ja, vad ska man säga om Sidney Powell i de här sammanhangen, som då gör en lite speciell grej. Hon gör en film då på, ja, BitChute är det som den ligger på, och den handlar om Smartmatic och Dominion. Men hon själv är placerad då mellan två Volvo-bilar på samma sätt som Jean-Claude Van Damme var. Och det blir ju lite grann att försöka sitta på för många stolar i det här. Det är ju lite speciellt alltså. Det kanske man ska tänka sig. Men de här lastbilarna är märkta då Globetrotter då. Alltså de reser över hela världen. Vad kan det vara för någonting då? Mm. För de här Smartmatic och Dominion, de är ju beroende av telekominfrastruktur också. Mm. Så det är ju någonting som inte de kan bedriva utan att ha liksom en viss support någonstans. Så kan man säga. Ja, ni förstår kanske att det är väl läge för det idag då. Och det är väl ett tecken så gott som något då. Och hon har då satt rubriken på det där att det här är Release the Kraken. Och det kan man väl kanske tänka sig att det är, utan allt för livlig fantasi. Och jag tror väl någonstans att ja, många kommer väl att bli lite lätt stressade, och ja, koppling mellan Volvo och Dominion är som sagt inte skitsvår att hitta, det är ganska lätt faktiskt. Och det här med kraken då, det är nordiskt, och ja, Carl Bildt håller på med Dominion, och det finns ett Dominion och Volvo Company, och det är väl ovanligt det där med varumärkesregistrering bland de där, om vi ska kalla dem för immaterialrättsfascisterna helt enkelt. Man släpper inte på sånt som man kan ta betalt för. Det är liksom inte modellen. Och det blir väl lite av deras fall också i det här, när folk faktiskt ser att nej, men det är ju de igen här. Men de är så jävla noga när det gäller vad som helst annars. Men det här, nu är det liksom, ja.
Men, det är som det är nu. Och det kommer att bli vad det ska bli. Och ja, det är många människor som inte vill tänka till sådär riktigt mycket. Och det kommer att visa sig vara, ja, vad ska man säga, opraktiskt med tiden helt enkelt. Men topptalibanerna pratar om att hugga händer av tjuvar som en nödvändighet. Och det är ju lite komik i det där naturligtvis. Och det är magnifik optik i Aftonbladet. Topptaliban om att hugga händerna av tjuvar, alltså nödvändigt. Ja, men det är bra. Sådär, faktiskt. Jaha, Rupert Murdoch tog vi upp igen, för det är någonting som kommer att komma här nu. Det här med de här med medieföretagen och den, ja, vad ska vi säga, hållagsbusinessverksamhet som har bedrivits i samband med det här. De här skandalerna som har varit och ja, fem stycken, ja, ovetande franska ministrar blev då utsatta för Pegasus spyware. Och vi kan väl bara säga, när det handlar om den här delen, så är det svenskar som ligger i täten på jorden. Och det är det här med Swedish Kings of Cyberwar som är poängen då, helt enkelt. Och det går i sin tur bak till det här med Edward Snowden. Som av en jävla händelse. Redan där. Redan där alltså. Ja, de här människorna i Litauen, eller Estland, Lettland och Litauen då, eller Baltikum, de kan man väl säga är på något vis sammanlänkande till de här frågorna hela tiden. Och vem som har finansierat juristutbildningarna där under en bra stund, det är helt säkert vilka det är. Och för övrigt tillverkas alla telefoner i Kina. När man då i Litauen säger att man ska slänga bort kinesiska smartphones på grund av cyber security risker, så kan man väl vända på det här och säga så här, att kan det vara så att de här telefonerna kan göras så att de inte blir avlyssningsbara utifrån? Kan det vara så istället? För de flesta telefonerna tillverkas ju faktiskt i Kina. Och ungefär som det var med F-35 som hade problem med elektroniken. Och det är ju lite dyrare konstruktionen än F-35. Så lyckas man ändå smyga in system i systemen. Och det kanske man ska tänka på nu här. Det kanske inte bara är som det ser ut faktiskt. Och när det gäller det här med Baltikum, så kan man väl säga så här. Atlantic Council, Carl Bildt, Wallenberg och så vidare i det här. Det är rätt så raka puckar nu. Det är inte så här skitsvårt att se det faktiskt. För att göra det här lite bättre, Bidens security advisor, alltså säkerhetsrådgivare Jake Sullivan, sitter minsann ihop med Clintons planering för att ordna en smutskastningskampanj genom CIA och FBI för att svärta ner Donald Trump. Och det kan man ju tycka är sådär lite speciellt. Men det är också sånt som kommer upp nu här. Och Turkiet är som vanligt med i det här, och Erdogan, han säger att det är, ja, det här är inget bra med Joe Biden helt enkelt. Och de är inte friska förbindelserna, säger Recep Tayyip Erdogan, och måste reda ut de här F-35-frågorna alltså. Och ja, det här med S-400, det är inte upp för debatt överhuvudtaget. Det är bara som det är, det går inte att backa. Punkt slut alltså. Och det där är ju naturligtvis en oerhörd styrka för sammanhållningen i NATO, som dessutom lider av den här situationen med relationen England-Frankrike. Ja, och dessutom har man då dessutom fått på halsen att två NATO-medlemmar har dessutom skrivit ett separat avtal med den här neutrala parten, som dessutom är den gemensamma nämnaren för all skit som pågår i det här just nu. Allt ifrån pandemier till Gud vet vad. Ja, det är väl lite sådär tjusigt. Och för att lägga lite lock på det då, så kan man säga att Myanmar, där Carl Bildt har varit och där Ericsson finns och så vidare och så vidare, och som har samma system som det amerikanska systemet, och där militären har tagit makten nu, där har man då, de största städerna har blivit drabbade av strömavbrott. Och vem finns där? Ja, det är pandemiskt helt enkelt. Det är pandemiskt och inget annat. Och med det, kära vänner, så kan vi konstatera att nu har vi gått igenom den här fredagen så här långt. Och ja,
det blev ju lite som det blev med tiden. Det blev ju lite längre än jag tänkte mig. Men ja, det var ju en del att gå igenom så. Men då får vi hoppas att det här inte har rasat ihop medan vi har spelat in det här myset, så vi spelar in ett nytt direkt efter. Annars får vi vänta vid några timmar eller till imorgon bitti eller något sånt där. Så kör vi på det igen om det behövs, för nu är det liksom skarpt läge. Och ni är fantastiska och vi kan inte önska oss ett bättre gäng. En bättre rörelse. Fantastiskt. Ni ska ha stort tack för allt ni gör. Och så hörs vi då när det här kulminerar upp lite mer här nu. För nu kan det bli snabba puckar, helt enkelt. Okej, med det så önskar jag er en trevlig helg.